Såg ni det att vi släppte, ni har inte, såklart hon inte lyssnar på det, vi släppte ju Fredrik Federley idag apropå. Jag såg det i flödet bara. Instagram. Apropå drev. Det ska bli intressant att lyssna på honom. Ja, det har varit jättekul att höra era tankar kring, ja, vad är era tankar kring det, just det fallet, om vi ska liksom dive right in. Det är gott. Vi har fått lite distans till den situationen nu. Känner ni att ni är insatta? Har ni koll på vad som händer? Ja, det som kommer upp i mina tankar nu är ju när han ställde upp på den här talkshowen efteråt med Carina Bergfeldt. Exakt, på SVT. Ja, och hur fel det blev, för han var inte förberedd på den värsta frågan. Och är man inte förberedd så ska man inte utsätta sig för det förlänger drevmentaliteten. Så när man väl gör comeback så måste det göras på rätt sätt, för då har man en chans att komma tillbaka. Men han gjorde det alldeles för tidigt och väldigt oförberett. Vilken var den värsta frågan? Varför vill man ligga med någon som ligger med barn? Just det. Det är ju en fråga som kräver lite tid att förstå hur man svarar på det utifrån den situationen som han har varit i. Precis. Ja, och i och med sin politiska roll så blev det liksom omöjligt att inte ha ett förhållningssätt till den frågan där man ser liksom problematiken. Det upplevdes nog, tror jag, av tittarna och lyssnarna och läsarna att han liksom tyckte inte att det var så farligt. Och där i det skavet så liksom uppstår den dramatiken som gör att det till slut blev helt omöjligt att sitta kvar. Men det där visar också på hur oproportionerligt det blir. Att fokus på sakfrågan tappas bort. Och det är ju karaktäristiskt för ett drev. Och drevmentaliteten, att det är oproportionerligt. Och att sakfrågan alltid försvinner. Och kvar blir personfixeringen och dömandet. Och någon ska fällas. Och det är väldigt ensidigt, enspårigt, och det finns inte nyanser, det finns inte plats för nyanser eller olika perspektiv. Det är ju det som är karaktäristiskt för mediedrev, och att alla redaktioner hakar på, alltså den här flockmentaliteten tar över totalt. Precis, men till mediernas försvar, om man säger så, det här var ju en högt uppsatt politiker, väldigt liksom en av de största namnen inom Centerpartiet vid sidan av partiledaren då, och som inleder en relation med en person som då har straffats för det här extremt allvarliga brottet, och det är klart att då är det väl rimligt att ställa frågor kring det, och när varken partiet själva eller så att säga publiken eller journalisterna för den delen upplever att svaret är tillräckligt tydligt eller förståeligt, då blev det ju den konsekvens som det blev. Så att jag tycker ändå att det är rimligt att det ställs frågor. Det är oftast inte frågorna som gör att man blir avsatt, utan det är för dåliga svar. Men tänker ni att om drevet hade en agenda eller en vilja, någon form av energi eller riktning framåt, en slags motivation, är det att få svar? Eller är det något annat? Vad vill drevet? När är drevet nöjt med sitt uppdrag och lägger sig tillbaka för att vila? Alltså det är det som är så intressant med drev, att i drevets karaktär så, och det är det jag också upplever, och många av dem jag jobbar med upplever, att till och med den i grunden sakliga granskande journalistiken så tillförs det ett underhållningsvärde, för att det är det som säljer. Det tillförs ett sensationslager, förnedringsinslag. Och det är det som gör också i grunden seriös journalistik ibland farlig, och även de hakar på drevmentaliteten. Så att viljan där är ju egentligen att få någon avsatt. Personfixeringen, skopet, ska vara tillräckligt spännande och intressant. Och för att ha det
så måste någon avgå, någon ska avsättas. Mm. Det är ju liksom grunden det är liksom med målet med drevet. Ja, det är det som idag till exempel i sociala medier är cancelkulturen. Någon ska cancelas, någon ska bort, någon ska bojkottas, någon ska avsättas. Jag tänker, Hampus, du är inne på just det här med att det finns en rimlighet i att ställa frågor, och du säger också ordet granskning. Är det samma sak som ett drev? Ja, men alltså det som kanske särskiljer ett drev från så att säga en vanlig granskning, det är ju att alla hakar på och alla liksom hittar sin vinkel på det, alla medier. Så. Men om man ska bara ska backa bandet lite grann så där, så att bilden av journalistik är ju ofta att det är, liksom, det är den tredje statsmakten. Det är helt objektivt, det är helt neutralt, sakligt. De ska inte rapportera om det som är sant och relevant och liksom höra alla sidor. Och det där är ju delvis sant, va? Men alla medier är ju medieföretag. Företag har vi för att tjäna pengar. Och även public service-bolagen är ju bolag som liksom så. Och hur tjänar medier pengar? Jo, genom att engagera så många som människor. Hur engagerar vi människor? Jo, men då berättar vi berättelser om verkligheten. Så jag vill tänka, det är liksom inte the whole story. Det är based on a true story. Det som rapporteras om, det ska vara sant. Men det är oftast inte hela sanningen. Och det som är viktigt att komma ihåg att du ställer frågan, hur länge pågår ett drev? Ja, hur länge är en berättelse? Jo, så länge det finns ett drama. Det är dramat som avgör. Så länge det finns frågetecken att räkna ut. Så länge det liksom finns liv, drama i berättelsen. Då finns det också syre för att fortsätta berätta den. Och ju mer drama det finns i en berättelse, desto bättre nyhet är det. Det vill säga, en bra nyhet för en journalist eller för ett medie, det behöver ju inte vara en jättestor sak, en jätteviktig sak som påverkar många människor eller påverkar Sveriges BNP. En bra nyhet, det är en nyhet som engagerar väldigt många människor, som får folk att klicka, lyssna, läsa, skaffa prenumeration och så vidare. Och i grund och botten så handlar ju det här om att det är klart att mediernas yttersta uppdrag är kanske inte bara att vara liksom garanten för den liberala demokratin. Det yttersta uppdraget, det handlar ju om att liksom täppa till den efterfrågan som finns hos folk. Folk är nyfikna, man vill höra om vad som händer i Sverige, man vill höra vad som händer inom kultursektorn, inom byggbranschen och så vidare. Så därför finns det ju massa olika medier som sträcker sig till olika målgrupper. Det är ju en sak att möta människors nyfikenhet eller behov av att vara i samklang med omvärlden, att få uppdateringar av vad som händer i politisk utveckling eller ekonomisk utveckling eller teknologisk utveckling. Det du pratar om där är ju någon slags tillstånd av att vilja veta mer, att vara nyfiken. Det är inte ett känslomässigt undantagstillstånd. Det är en sansad, grundad, trygg person som är så här, wow, världen är spännande, vad är det som pågår? Jag vill lära mig mer, jag vill förstå vad som händer. Jag ser ju inte att det är det som sker. Till viss del sker det. Men en stor del av den energin som finns i medielandskapet, i det offentliga samtalet idag, är inte baserad på nyfikenhet utan på rädsla. Alltså energin som driver dramat är ju inte nyfikenhet. Det är ju rädsla. I fallet med Federley eller med Soran eller med flera andra så är det inte bara rädsla, det är också äckel. Alltså de här rubrikerna och budskapen triggar en känsla, en grundkänsla hos oss som är äckel. Och den känslan har funnits i oss människor rent evolutionärt, att vi ska undvika det som är främmande, farligt, hotfullt. Mm. Allt ifrån rutten mat till avföring och kunna skilja på vänner och fiender. Äcklet är ju till för det som är främmande, och istället för att välja att förstå det som är främmande. Mm. Så faller den här känslan in då. Åh, det där är inte jag, det där finns inte i mig. Hur kan han köpa sex? Hur kan han tjata sig till att ligga med någon? Hur kan han göra si och så? Ja. Det är ju äckel, det är ju inte nyfikenhet. Nej, precis. Fast missförstå mig rätt då. Jag menar att alltså, det är ofta,
alltså människor engagerar sig mer i negativa nyheter, i kritiska nyheter, i makthavare som säger en sak men gör en annan. Det engagerar mer än de goda historierna. Och det är därför också vi ser, alltså så här, att medierna ger mediekonsumenterna det mediekonsumenterna vill ha. Nu finns, kommer jag till och med data att titta på vad är det som engagerar människor. Jo, men det där tycker jag är jättefarligt. Vänta. Sorry. Det där tycker jag är jättefarligt. Jag vill pusha tillbaka lite på det här med vill ha. Det är ungefär som att säga, men Coca-Cola säljer ju sockrat vatten för att vi vill ha det. Är det sant? Är det för att vi vill ha det? Är det för att vi verkligen behöver det? Eller är det någonting som har skapats utifrån ett behov där man exploaterar liksom, våra sårbarheter mer eller mindre? Alltså jag tror om man tittar på data från mediebolagen kring vilka artiklar är det som engagerar mest, så är det oftast liksom de största kritiska avslöjandena. Det är Uppdrag granskning om Swedbank, det är för all del kända politiker som upplevs fuska eller hyckla så. Det är vi mediekonsumenter tror jag, som bestämmer i slutändan vilken typ av journalistik vi vill ha. Det är sant. Det är därför vi ser att det är gulliga katter och det är slukhål och det är avslöjande rapportage kring politiker och makthavare, och framförallt det som engagerar mest just nu är väl Putins tillstånd och de beslut som han fattar, som naturligtvis påverkar en hel värld på ett fruktansvärt sätt. Ja. Nej, men min poäng är så här, det finns någonting här kring vill ha som jag vill ifrågasätta, för att du kan ju ge en femåring godis till frukost, lunch och middag och tänka, men nej, hon vill ha det. Men låt mig ta Pippi Långstrump då som exempel. Perfekt, jag älskar den här inledningen på den. Ja, men om man tänker på det, så historien om Pippi Långstrump, visst, man får ett leende liksom, så det är en väldigt varm känsla. Det är en fruktansvärd historia egentligen. Det är en föräldralös flicka som bor ensam. Pappa är på Söderhavet och mamma är i himlen. Hon får besök av tjuvar på nätterna. Hon springer runt på taket och det är ju livsfarligt, och hon ska brottas med världens starkaste man. Det är förmodligen lite lätt bipolär och liksom, ja, men precis, det är jättemånga problem. Men vad är det som gör att barn älskar den, och till och med vi vuxna också? Jo, för att det är en väldigt dramatisk berättelse. Och det är just det där dramat som gör att vi fascineras av den berättelsen. Det finns inga Hollywoodfilmer som börjar med att så här, allting är bra, och sen så kommer hjälten in och så gör hjälten ett stordåd och sen så blev det ännu bättre och sen levde alla lyckliga alla sina dagar. Det är liksom inte, och det finns ingen sån journalistik heller. Det finns väldigt lite journalistik som är att, så här, att ja, men samhällsutvecklingen går bra och sen så nu kommer det här politiska förslaget klubbas igenom och så kommer så här, allting bli ännu bättre och så kommer alla leva lyckliga alla sina dagar. Utan det journalistiska uppdraget, det är att peta i såren. Att gräva där det liksom, där det kan finnas något ruttet under marken. Men jag måste bara, för nu sitter jag och tänker i så många trådar åt alla möjliga håll och kanter. Har någon av dem en Pippi Långstrump på? Nej. Men du har helt rätt i den dramaturgin. Den är ju, det är det som driver en story framåt. Som en spännande deckare. Det är ju så dramaturgin funkar. Men alltså, vi måste ändå backa tillbaka och se att journalistiken och den granskande journalistiken som avslöjar oegentligheter, som får fram orättvisor på bordet, som tar fram verkligen det som är fel och problematiskt. Det välkomnas och det ska finnas, det ska vi vara glada för att vi har. Och jag vill ju se fler bra journalister. Det jag är kritisk till, det är just drevmentaliteten, för den ska inte finnas. Och då spelar det ingen roll att dramaturgin driver folk till att läsa och att tittarsiffrorna ser ut som de gör och lässiffrorna ser ut som de gör. Det är ju, det, många journalister idag använder sin rätt att granska, och hur bra och viktigt det är att granska, som svepskäl för att
dreva mot någon. Så att för mig är drev någonting helt annat än en bra journalistik. Offentliga personer och företag, myndigheter, de ska tåla granskning. That's it. Både intern och extern granskning. Oavsett vad man har gjort eller anklagas för så ska man tåla granskning. Men att utkräva ansvar, det är ju en sak. Att utsätta människor för den här offentliga skampålen, det är något helt annat. Och det ska inte finnas. För det är ju rättsväsendets roll att faktiskt straffa någon. Ta det vidare så att säga om någonting ja, men, så hemskt har hänt. Och det är det jag menar med att dreven är helt oproportionerliga och sätter människor i den här offentliga skampålen. Det är en offentlig avrättning som inte går att motivera på något sätt. Och det är ju svepskäl då. Som jag ser det så är det svepskäl att använda journalistiken och rätten att granska. Mm. Jag menar, journalistiken har också en kompass. Det finns principer som är drivande i journalistiken. Ett slags rättesnöre, precis som hela det juridiska, har ju tydliga regler och ramar att förhålla sig till. Det är totala motsatsen till ett drev. Drev är ju kaotiskt. På så sätt att det har egentligen ingenting, den har egentligen inget slutmål. Förutom då att personen dör symboliskt. Alltså det är en slags avrättning. Ja, men det är en pöbelmentalitet. och död behöver inte betyda Benny Fredriksson som tar livet av sig. Men det är ju worst case. Ja. Det är ju alltid en risk. Utan död kan ju också betyda att du rent existentiellt, socialt, ekonomiskt. Att alla de här vitala kopplingarna till liksom försörjning, till flock, till ett meningsfullt arbete. Allt det här kapas på kanske några dagar. Det är ju en slags död också. Och det är det vad man skulle kalla för vuxenmobbing, faktiskt. Alltså i vilken värld skulle vi acceptera att journalister ringer till personens barn, alltså till hemmet, står utanför och fotar när en hel familj rör sig i sitt hem där den som jagas måste krypa på golvet för att inte synas genom fönstret. Det är ju vuxenmobbing. Mm. Ingenstans hade vi accepterat det. Men när journalister använder det som svepskäl eller argument för att avslöja saker, då tycker vi att det är okej. Och det är inte okej. Många granskningar och skildringar går faktiskt att göra riktigt bra utan att utsätta människan för förnedring och vuxenmobbing. Ja, kan vi prata lite konkreta exempel bara så att vi... Finns det några specifika situationer? För jag kan, alltså, det är självklart så att det finns ju bra journalistik och det finns mindre bra journalistik. Mm. Och jag menar absolut inte att all journalistik är bra och att allt som står i media är liksom... Tvärtom, jag menar att allt är ju vinklat. Allt är ju delar av sanningen och allt är liksom dramatiserat. Och i bästa fall, jag menar, annars är det ju fruktansvärt, men i bästa fall så finns det i alla fall någonting så att säga som stämmer. Annars är det ju verkligen dålig journalistik, om man säger så. Men det som stämmer är ju det här att man utkräver ansvar, och det ska ju göras. Ja. Men det som läggs på, det är ju den här iscensättningen av skurken. Mm. Där journalistiken då, nu pratar jag inte om vanlig journalistik, utan det är just drevmentaliteten. Där idén om att den som jagas redan är fälld redan i förväg. Alltså man ges inte en ärlig chans att säga sin sak. Utan det är ju den här flockmentaliteten, pöbelmentaliteten, och någon ska bort för då har man gjort ett bra skop. Mm. Och där varje redaktion egentligen säger att ja, men den redaktionen har ju redan gått ut med det, då kan vi också det. Mm. Och då blir det liksom en jakt utan dess like. Mm. Och det finns ju många sådana exempel. Och det finns också exempel på när det går att förebygga ett sådant mediedrev, alltså att se till att det inte uppstår. Och idag så är den strategi då som jag kan ge, det är att ligg lågt, uttala dig inte. Gör dig inte citerbar, för det är då du själv spär på. Om du är namngiven, om du själv ger en kommentar så blir du namngiven. Och är du namngiven så kommer du själv spä på till ett drev utan dess like. Där varje del av ditt
privatliv kommer att dryftas i media. Så att det finns också fall där det går att kväva storyn. Och nu pratar jag inte om företag eller myndigheter, för där går det inte att kväva stories. Där får man vara beredd att snarare förekomma. Men är du en offentlig person och du är mitt i drevet eller det redan har liksom startat, så är det bättre att bara vara tyst tills drevet har gått över, för att under lugna former få sin röst hörd. Eller gått vidare. Ja, till nästa, eller gått vidare till nästa. Men att höras mitt under ett drev, det är omöjligt idag, eftersom drevets också karaktär och kännetecken är just den här pöbelmentaliteten som inte lyssnar på någonting annat än det här enkelspåriga. Just det. Jag tänker på ett sånt exempel bara, det är ju rektor Hamid, Hamid Safar. Först. Och det här är också, tror jag, en del av mekaniken som vi kan prata lite vidare om, just det här. Först otroligt omhuldad, älskad, årets svensk, fantastisk, kolla här, han kommer från Afghanistan, han är rektor, han löser alla våra som problem med som förortskids som är stökiga och bråkiga, perfekt. Nu kör vi, massa priser, massa hyllningar, fuck, han var antisemit. Vem såg den komma? Okej, vad gör vi nu? Full on drev och han försvinner. Helt. Ja. Det är inte, liksom, inte ett knyst. Vad är det, 2 år? Och det är bra. Det är en bra strategi. För det, ju längre tiden går bort från offentligheten efter ett sånt drev, desto bättre. För då har du en chans att under lugna former sen göra en rimlig comeback. Och där finns det också många exempel. Men jag sitter och tänker på ett annat case som är väldigt intressant, som också stärker det här med att döda story när det går som offentlig person. Det är ju Anders Borg. Minns du den här helikopteraffären? Den var ju väldigt spännande på många sätt. Där han ju i Aftonbladet och Dagens Opinion, om jag minns rätt, var anonymiserad. Man hänvisade till en, man beskrev honom som en före detta högt uppsatt politiker. Och beskrev det som hände då. Men han var anonymiserad. Ja, ja, precis. Och det fanns barn och familjer och sådär där. Det är det som sades i alla fall. Och på något sätt så tror jag, precis som många andra gör, att han satt där hemma och fick panik. För han var ju också jagad av Aftonbladet då. Men han var anonymiserad. Men jag tror att han fick rådet av någon hemma. Gissa vem. Som säkert sa, det är bättre att du äger, att du förekommer och säger någonting. För då kommer det lägga sig. Och det blev precis tvärtom. Så fort han själv skrev, hej det är jag, på sin Facebook-sida, så förlorade han allt. Så att man måste idag våga vänta och inte göra sig synlig mitt i drevet. För då har du en chans att det liksom, det kommer att ebba ut. Det är jobbigt då att ha den här impulsen av att vilja försvara sig och känna sig orättvist. Den är som mänsklig. Och bara nej, jag gjorde inte fel. Ja, och det är det värsta för dem som måste, eller som jag ger det rådet. Att hålla dem i handen, på riktigt hålla dem i handen och låt bli. Jag vet hur gärna du vill försvara dig och förändra bilden av dig, men du kan inte vinna det här. Du kan inte det. Det är omöjligt. Och det är klart att det finns i olika fall så kan man göra olika taktiska överväganden. Och jag håller med Jeanette att i det fallet så hade det nog kanske varit bättre att sitta mer still i båten. Och å andra sidan, ofta så är det så att man är ju redan namngiven när någonting drar igång, så att säga. Och generellt sett, så att om man inte bemöter kritik så blir man oftast inte av med den. Och det är väldigt sällan någon annan kommer ut att, så att säga, agera ens egen försvarsadvokat. Och risken bara i många fall det är att om man inte själv försvarar sig, då uppfattar, om man nu tycker att det är rimligt att man försvarar sig utifrån det som rapporteras, då uppfattas det som att man är skyldig, det vill säga, och då kan det bli ännu större skadeverkningar. Så att det är verkligen en avvägning man får göra från fall till fall, tror jag. Och det här med att försvara sig, spelar det någon roll hur man försvarar sig, och kan ni båda bara utveckla lite kring det här med att be om ursäkt,
kontra att ursäkta sig och hur ni ser på det? Jag tänker så att om man ska bara gå tillbaka till vart jag började någonstans, är att liksom hela syret i en medial granskning eller ett drev, det är ju liksom dramat. Mm. Och ska man förenkla det väldigt mycket då, så handlar ju krishantering och kriskommunikation väldigt mycket om hur kan jag reducera dramat och på det sättet förkorta den mediala livslängden. Så att allting som gör att så att säga dramat försvinner från historien är ju bra saker. Allt som gör att det ökar dramat är ju dåliga saker. Och om man då tänker att om man agerar ansvarsfullt, professionellt, öppet, handlingskraftigt, empatiskt, så kommer man utifrån den situation som har inträffat oftast att kunna reducera dramat. Som grundinställning så tycker jag att det är liksom oftast en framgångsrik strategi. Det är väldigt ofta så att man om man får kritiska frågor, att man börjar med att fundera på så här, ja, men det där stämmer inte, det där stämmer inte, det där stämmer inte, det stämmer inte. Men sen så kanske det finns någonting där som stämmer. Då är det mycket bättre att börja med att fokusera på det som är rätt i kritiken snarare än det som är fel. Det vill säga att säga att det där stämmer, det är jätteolyckligt, det hände för 15 år sedan, det var jättetråkigt, jag tog ansvar för det då, jag lärde mig om det då, säkerställt att det inte kommer upprepas igen. Däremot de här sakerna, de stämmer inte. Istället för att börja med, det här stämmer inte, det stämmer inte, för då kommer journalisten till att säga, ja men det här då? Så här, ja. Man kan också skilja på pudla och be om ursäkt. Det här med att pudla är ju egentligen, tycker jag, det är ju liksom, det har en negativ klang. Det är att bara lägga sig platt för sakens skull i hopp om att den här sakfrågan bara ska försvinna eller granskningen ska ebba ut eller saker bara ska lösa sig om man bara träder fram och byter spår. Och det där funkar inte. Det snarare förvärrar en förtroendekris eller en granskning, för det triggar igång. För att det blir så uppenbart att du menar inte det du säger. Du har inte gjort någonting för att förändra den situationen som du faktiskt pudlar kring. Utan det är bara platta ord. Förlåt i största allmänhet. Ja, just det. Förlåt för att du upplever det så. Eller förlåt, men för vadå? Jag vet inte. Just det. Lite som Anders Borg. Mm. Han sa ju också förlåt. För vadå? Jag hade blackout, så jag vet inte. Just det. Så vad betyder det? Det är inte en person som förstår vad de har gjort eller kan koppla det till ansvar eller konsekvenser av deras handlingar, utan det är mer som ni vet när man var mindre liksom, och hamnade i bråk med någon kompis, och så blev det liksom, det blev fel, och så skulle man be om ursäkt, och då var det så här, fan vi lekte ju bara, varför ska jag, ja men förlåt då, det är ett förlåt då. Exakt. Bara för att liksom Kommunals högsta chef för några år sedan, vad hette hon, jag minns inte nu, men de Kommunal granskades rejält och hamnade i en rejäl skandal och förtroendekris för några år sedan, och hon stod på en pressträff några veckor efteråt och med handen på hjärtat så sa hon från djupet av mitt hjärta förlåt, och omvärlden bara nej. Varför då? Så det där var en platt ursäkt. Den föll helt platt. Men en bra ursäkt som vi godtar och som är förtroendeingivande och som till och med kan hålla liksom förtroendekapitalet intakt. Det är ju, jag brukar säga att det finns tre kriterier. Ett, be om ursäkt för något. Alltså äg formuleringsprivilegiet av det du ber om ursäkt för. Beskriv med egna ord vad som gått snett, felsteget, misstaget, problemet. Och har du bett om ursäkt för något, då kommer ju nummer två, det är ju handlingskraften. Något måste då förbättras, förändras, åtgärdas. Och vi kan ju bara bygga förtroende baserat på vad vi faktiskt gör, inte på platta ord. Och det tredje, det är ju på något sätt empatin eller förståelsen för kritiken. Ja, vi förstår att det uppfattas så. Jag förstår att våra medlemmar, våra medborgare blev sårade, besvikna, skadade. Och det glöms ofta bort. Det glöms bort att vara ödmjuk och mjuk i tuffa frågor. Du hade ett konkret exempel på pudling och när det inte blir bra, men har du något, eller några, har ni några konkreta exempel på folk som har bett om ursäkt på rätt sätt?
som det har funkat för? Aida Hadzialik gjorde det jättebra för många år sedan när hon åkte fast för rattfylleri. Och hon avgick, om det var dagen efter redan, och med en väldigt fin, emotionell ursäkt. Hon bad om ursäkt inte bara till väljare som hon svek, utan också till sina föräldrar. Jag tror att hon sa något i stil med att jag är så ledsen att göra mina föräldrar besvikna. De har uppfostrat mig till något bättre än så. Och också med den hanteringen att hon avgick så tidigt och med en klockren ursäkt på det sättet, så kunde hon göra comeback några år senare. Och många väntade på hennes comeback för att hon var en respekterad politiker som också gick under lugna former. Hade hon suttit kvar lite grann så hade hon ju tvingats bort. Det är ju så dramaturgin funkar. Då hade ju liksom medierna rapporterat det ena efter det andra tills hon tvingats gå. Just det. Så att det finns bra ursäkter. Jag tänker på ett konkret exempel just när ursäkter inte funkar och det bara blir värre. Jag tänker på när Kevin Hart skulle hosta Oscarsgalan. Ja. Och först var alla helt överlyckliga över att vad häftigt, progressivt, det är Kevin Hart, det är en svart komiker, fan vad nice, han ska hosta Oscarsgalan, det är en stor grej. Och så var det någon som grävde fram ett, vad var det, kanske 10 år gammalt homofobiskt skämt eller tweet. Som handlade om att Kevin Hart hade sagt att om ett av mina barn visade sig vara gay, då skulle jag örfila honom. Som ett skämt. Och såklart, det är klart att det landar homofobiskt. Alltså det är svårt att inte se den kopplingen. Även om han är komiker och han hela tiden överdriver och trampar på tabun och gränser, så kan man ju definitivt se varför den landade på det sättet. Och han går ut och ber om ursäkt. Och säger att det här var 10 år sedan. Jag har vuxit sedan dess, jag har mognat sedan dess. Jag är ledsen för den här tweeten och för det här skämtet. Nu går vi vidare. Mm. Men pöben gick ju inte vidare. De fortsatte ju ligga på. Och sa att vi vill att du ber om ursäkt igen. Mm. Och sen, nej. Jag har redan bett om ursäkt. Jag kommer inte be om ursäkt igen. Och så fortsätter ju pöben. Så pöben är ju inte, apropå skillnaden på granskning och pöbel, alltså skillnaden på kaos och faktiskt ansvar eller möjlighet till botgöring. Pöben är inte intresserad av att du ska komma tillbaka eller hitta en möjlighet till förlåtelse eller botgöring. Mm. Pöben är inte intresserad av att du ska ta ansvar. Den är bara intresserad av att döda. Mm. Det är då den liksom lugnar sig och går vidare till nästa. Och sen finns den andra aspekten då, av granskning, av någon slags civiliserad diskurs där vi vet det finns spelregler. Mm. Du gör fel. Vi förstår att du gör det är mänskligt. Och sen så väntar vi på din reaktion på hur du hanterar det här felet och misstaget. Och det kan till och med göra att mitt förtroende för dig ökar om du spelar om kortandet. Mm. Och sen finns det som en egen liten spelplan för det. Men det är inramat av principer, spelregler och en logik. Det är inte det här kaoset. Och sen måste man också komma ihåg att den här logiken, mediedramaturgin, medielogiken, pöbelmentalitetens förväntningar på hur man ska agera. Det är ingenting som vi har varit med och ta fram eller diktera eller på något sätt utveckla. Utan det är någon annan som på något sätt sagt att så här ser logiken ut. Det här förväntar sig pöbelmentaliteten att du ska göra mitt i ett drev. Att du ska lägga dig platt, att du ska försvinna, att du ska ge dig in i trådarna och försvara dig själv, för då sätter du liksom mer bensin på brasan och då är man fast. Men det förväntas ju av oss att vi ska gå rakt in i den fällan. Och det förväntas av oss att vi ska göra fel mitt i drevet och genom att stanna kvar och tillföra fler och fler vinklar. Och då brukar jag säga att vår roll är inte att tillfredsställa medielogiken. Vår roll är inte att tillfredsställa pöbelmentalitetens förväntningar, för då blir det fel. Utan vår roll är att alltid ha ambitionen att ge de bästa budskapen och argumenten. Har du gjort fel, då ska du be om ursäkt och göra någonting åt det. Har du inte gjort fel, då ska du stå stadigt och förklara att du inte har gjort något fel. Du ska inte springa medias ärenden, för då blir det fel. Du måste äga din egen agenda och redan från början sätta spelreglerna själv. Och det måste man ju lära sin omvärld.
hur vi funkar. Istället för att köpa en dramaturgi som någon annan har dikterat åt oss. Jag tänker att ni har ju jobbat både inom näringslivet men också inom politiken. Hampus kanske lite mer... Nej, inte jag. Jag har inte jobbat inom politiken, däremot med politiker. Precis, det var det jag menade. Mm. Och sen så kanske du, Jeanette, tiltar lite mer mot näringslivet och Hampus lite mer, med lite mer erfarenhet av politiken också och även som i politiken. Mm. Och jag tänker på en karaktär som Carl Bildt är ju ganska spännande när det kommer till den här... Han är ett undantag. Han är väl det. Alltså det här måste väl vara ett sånt exempel som man studerar som kriskommunikatör. Och bara, hur fan, vad är han för art egentligen? För Men jag har svaret. Att hantera drev. Men jag har svaret. Ja, men kör. För den frågan får jag många gånger. Mm. Speciellt i medieträningar. Kan jag inte bara göra en Carl Bildt? Och vad är det? Liksom? Nej, det kan du inte, för då är du kört för länge sedan. Ja, men... vad är det han gör? Ja, men det han gör, och det är så viktigt då att gå tillbaka till förtroende. Alltså, vad är förtroende och vad är en förtroendekris? En förtroendekris uppstår i gapet mellan vad du lovar att du ska göra, så vilka förväntningar du skapar om dig, vilka löften du ger och hur du faktiskt agerar i din professionella roll, alltså i en uppkommen situation. Och den diskrepansen stor, då är det en förtroendekris. Men är det ingen diskrepans så är ju förtroendet intakt. Till och med så stiger ju förtroendet för personen eller organisationen. Så att det Carl Bildt har gjort, det är att han gör bara det vi förväntar oss av honom att han ska göra. Han har i sin image bakat in en arrogans, en stöddighet, där han kan läxa upp journalister och med sin pondus komma undan. Så det är ju hans varumärke. Och ett varumärke som signalerar att jag lever som jag lär. Jag gör som jag alltid har gjort. De kommer ju inte ha något förtroendetapp när de just väl det. Han är arroganta. Han är en autentisk han är liksom. Så, ja. Nej, men han har byggt upp det. Men någon annan som inte har den imagen, som snarare signalerar ett annat varumärkeslöfte, som säger att man är transparent, öppen, handlingskraftig, kan inte möta media med den liksom arrogansen. Mm. För då blir man ännu mer Goliat. Man befästs för liksom skurkrollen ännu mer. Just det. Så då måste man vara den där ödmjuka. Precis. Jag tänker på två saker som också blir tydligt med just Carl Bildt. Det ena är ju att när det gäller så att säga, krishantering i media, så det är oftast inte så att det är journalisten man ska övertyga om att man har rätt. Utan journalisten och mediet, de driver sin vinkel och ställer sina kritiska frågor. Men de man ska vinna förtroendefrågan kring, det är ju tittarna, läsarna, lyssnarna. Det vill säga att Carl Bildt till exempel, han kanske kan vara arrogant gentemot en journalist, men han vinner publiken. För man tycker att ja, men det är Carl Bildt som har rätt i den här sakfrågan. Så det var det som hade med Carl Bildt att göra. Det andra är att det blir så lätt också när man pratar om mediedrev och kriser, krishantering, att man egentligen bara fokuserar på just den mediala dimensionen. Det vill säga, hur ska jag agera i media? Man får absolut inte glömma bort de viktigaste målgrupperna man har. Och vilka är det? Jo, men det är ju ens egna medarbetare, ens egna samarbetspartners, leverantörer, kunder eller sitt nätverk eller myndigheter. Det vill säga att media är en målgrupp att kommunicera med, men att ha det här informationsinitiativet, det handlar ju också om att ha informationsinitiativet och berätta för medarbetarna att vi har fått de här kritiska frågorna och så här har vi agerat i den här situationen och så vidare och så vidare. Så att det är bättre att leverera det bästa pillret själv än att låta någon medarbetare, kunder och så vidare sätta kaffet i vrångstrupen när de slår upp tidningen eller tittar på tvn. Eller Och där är det jätteviktigt att förekomma. Alltså vet man att det kommer en granskning, det kommer ett inslag i nästa vecka, eller vi har till och med redan gett en intervju som vi vet kommer. Och det är vinklat och vi får inte riktigt liksom komma fram på det sättet som vi ville. Då är det jätteviktigt, det som Hampus säger också, liksom förekomma, äga sina egna budskap och argument i en egen kanal där man tillåts utveckla budskapen och argumenten. Och då är det tillbaka till hemsidan. För 10 år sedan så sa ju många att hemsidans varande och existens var helt dött.
Men nu är det ju tvärtom. Pressrummet, nyhetspublicering, alltså att äga, utveckla den kanalen så bra det bara går. För det är där man kan äga sin story, sitt narrativ. Och på något sätt kanalisera allt dit. Mm. Jätteviktigt. Viktigare än någonsin. En sista grej bara om Kalle här innan vi släpper honom. Det finns någonting mer till hela liksom Carl Bildt-karaktären som jag tror... Jag kan förklara det genom att dra ett annat exempel. Så jag kommer knyta ihop det, jag lovar. Men bear with me. Är det lång utläggning? Nej, inte lång utläggning. Är Pippi med? Det är en slags Pippi-karaktär. Så du kommer få ditt tampus. Jag lovar. Känner ni till Jane Goodall som studerade gorillor? Fantastiskt spännande forskare och djurälskare. Hon levde med gorillor. Jag vet inte var i världen det var, men hon levde liksom nära och länge ensam med en flock gorillor ute i djungeln. Och hon delade ju med sig av ett sätt att möta en aggressiv gorillahanne. Som du går på en stig i djungeln och plötsligt så hoppar det fram en riktig sån här liksom hårig som alfa gorilla och ställer sig mitt på vägen och börjar liksom ställa sig upp och liksom bröstar upp sig och börjar liksom vråla dig i ansiktet och börjar springa mot dig. Det bästa sättet och kanske det kontraintuitiva är att stå still och titta ner i marken. Och den här gorillahannen kommer fram till dig till slut så vet han inte vad han ska göra. Han är så van vid att du blir rädd för hans aggression. Han är så van vid att du antingen går till attack eller springer därifrån. Och oavsett om du går in i fight eller flight så kommer han slakta dig. Mm. Men om du bara står helt still och inte reagerar på hans aggression, på hans kaos, på hans drama och inte matar det, då blir han så förvirrad. Mm. Så han bara står där. Han har liksom inget skript för det. Och bara så här, hopp. Annars då? Bilen går bra. Och bara lommar iväg ut i djungeln igen. Jag ser hela den scenen framför mig. Du skriver det så bra. Jag ser den där himla gorillan. Och Carl Bildt är ju Jane Goodall. Och står där. Och det här drevet kommer emot honom. Han bara tittar ner i marken och bara... Jag kommer ihåg en helt episk intervju. Jag tror att det är Carl Bildt som intervjuas av Ulf Kristoffersson på TV4. Och det är, jag kommer inte ihåg vilka kritiska frågor det var, men det var många och Carl Bildt svarar på sitt tydliga sätt. Och journalisten är liksom inte nöjd med svaret, så står kvar med micken framför ansiktet på Carl Bildt, varpå han sätter pekfingret på micken och bara puttar. Jag tror att det kan gå hitta på YouTube, men det är en ganska fin scen. Det är någonting det där med att inte köpa premissen. Mm. Det finns en fantastisk intervju av Stina Dabrowski med Margaret Thatcher. Jag vet inte om ni har sett den. Stina Dabrowski, för er som inte känner till henne, hon var ju liksom intervjuaren med stort I. Mm. Hon gjorde alla de här stora intervjuerna med Bill Clinton och Dalai Lama och alla de här stora namnen i världen. Och hade liksom en gimmick i slutet av sin intervju. Att hon skulle hoppa upp i luften med sina intervjuobjekt. Och alla gick med på det. Alla. Dalai Lama, Bill Clinton. Alltså varenda celebritet och kändis gick med på att hoppa upp i luften med Stina Dabrowski. Mm. Förutom Margaret Thatcher. Och bara det... Den lilla sekvensen i slutet av intervjun, det är guld. Tycka vad man vill om Margaret Thatcher. Men den passagen är mediehistoria. Stina Dabrowski på sin liksom taffliga svengelska. Yes, so I have this thing every time I do an interview. And I jump up in the air with my guest. Well, that's just preposterous. I'm a lady. I will not do that. I won't jump. But everyone has done it. Maybe you can do it as well. I won't do such a thing. That's silly. No. Och bara så här, nej. Det är samma sak som bara så här,
skjuta undan den här micken och säga jag bestämmer. Mm. Och det var du inne på, Jeanette, också, att äga narrativet, ja, eller att äga budskapet. Ja. Men det hänger också upp med det Hampus var inne på tidigare, att inte mata dramat. Mm. Det vill säga att ställa sig utanför hela det dramatiska narrativet och säga, jag är inte intresserad av att spela ditt spel. Jag kommer inte spela ditt spelet, jag kommer inte dansa din dans. Vi är klara nu. Och det finns någonting till det, ja, som är mer än arrogans. Alltså, det finns en arrogant aspekt av Carl Bildt. Men det är att sätta gränsen någonting själv. Ja. För det är ju viktigt idag, för annars kan du fortsätta hur länge som helst. Och det är viktigt idag att se var går gränsen. När tycker vi att vi har flera gånger redan svarat på de här frågorna? Vi har gett våra bästa budskap och argument. Vi har bett om ursäkt om vi har gjort fel. Vi har varit handlingskraftiga och kommunicerat det. Men någonstans måste man ju själv då sätta gränsen. Nej, nu har vi redan gjort vårt. Nu vill vi inte vara en del av den här dramaturgin mer, för det gynnar inte oss. Allt handlar om att, vad tjänar vi mest på i förtroende? Tjänar vi på att ge den tionde intervjun, eller räcker det vid den nionde? Men jag sitter och tänker på den här gorillan. Sorry, men jag måste komma tillbaka till den. För det är så spännande med mänskliga beteenden. Och jag önskar att alla offentliga personer, chefer, ledare, alla som har en högt uppsatt roll egentligen i samhället, kunde fatta vad som händer i, alltså hur vi är som individer. För vet vi det, så kommer vi agera annorlunda. Kan jag ta upp två mekanismer? Sure. Ja, bra. Den ena, det är ju reptilhjärnan. Och det är ju det här flight or fight mode. Freeze finns också. Mm. Ja. För reptilhjärnan är ju den i krishanteringen som gör att vi säger fel saker, gör fel saker, springer alldeles för fort fram, skäller ut journalisten, lägger på luren, stänger dörren, ljuger, inte med vilja utan helt omedvetet av ren stress och panik. Och när reptilhjärnan tar över så fokuserar den på att kroppen ska överleva de närmaste 10 minuterna. Alltså fly undan från lejonet på savannen. Inte eller överleva de närmaste 10 åren. Och det betyder att reptilhjärnan kidnappar allt som heter strategiskt tänkande, rationellt, förnuft. Det kidnappas. Och kvar är bara paniken och rädslan. Och då gör vi fel saker, springer alldeles för fort fram. Och sen har vi den andra mekanismen som är egentligen lite motsatsen. Men som också skälper i krishantering, som ställer till det rejält. Det är ju det som forskningen kallar för kriskurvan. Alltså hur vi som individer på ett personligt plan hanterar trauman och personliga kriser. Skilsmässa, dödsfall i familjen, svår sjukdom eller att man bevittnar faktiskt någonting som är väldigt, väldigt obehagligt. Det som händer då, det är att det finns en skyddsmekanism i vår kropp som kommer fram som sätter kroppen i en chockfas i några dygn, 4-5 dygn. Så går man in i en chockfas och under den chockfasen så skjuter vi krisen på framtiden. Vi intalar oss själva att det här kan inte vara sant, det här händer inte mig. Om jag bara sover på saken så blir det bättre igen imorgon. Så det vi gör är att faktiskt sätta kroppen i någon slags skyddsmekanism för att sen kunna hantera det egentliga helvetet. Och det är egentligen att sen kunna leva med helvetet som har hänt. Så att kroppen är ju väldigt smart. Men det är då man får höra, ska vi inte vänta till imorgon med att hantera det här? Ska vi inte, det här kommer ebba ut, låt oss vänta och se. Nej, men vi ska inte sammankalla ledningen, det här kommer bara försvinna. Och så sitter vi och vet, nej men du kommer aldrig hinna i kappstormen om 4-5 dagar. För då har ju verkligheten verkligen liksom, kört på så att säga. Så att någonstans vill man ju inte agera i panik, man vill inte flyga fram, man vill heller inte vänta för länge, för då är det kört. Så någonstans vill man ju göra rätt saker, men rätt saker snabbt. Ni vet att det finns ju, när man pratar om sorg och sorgprocesser, så finns det ju 8 eller 9 stadier. Det första stadiet är förnekelse. Och sen finns det ju först chock, va? Precis, chock, förnekelse, apati, ilska, och så till slut sorg och sen sist acceptans. Jag tror att det finns något klipp där Homer Simpson går igenom alla på 30 sekunder. Jag tänker om det finns liksom, drevets 9 liksom, stadier för en person när det handlar om
en specifik person. Man kan liksom se som en dramaturgi nästan i reaktioner. Chock som första kanske. Precis. Alltså, vi som har kris som vardag, jag upplever ofta vårt uppdrag, det är ofta att vara liksom kommunikationsrådgivare naturligtvis, men man blir också psykolog. Mm. Och liksom någon person som man ska lotsa en annan människa att gå igenom någonting som är väldigt jobbigt, påfrestande, tufft och svårt. Om man tittar på de här kurvorna, vi har ju pratat om liksom mediedrevet, och det ser nästan ut som en normal fördelningskurva, och sen så har vi den andra kurvan då, som ni pratar om, liksom kriskurvan. Problemet är att då när man är på toppen av mediedrevskurvan så att säga, när man måste vara som bäst, då kanske man mår som sämst, då är man ju längst ner i gropen, va? Så att vårt jobb är oftast att egentligen försöka alltså lägga bort det emotionella, försöka titta på det här utifrån strategiskt och sakligt perspektiv istället. Och också kanske att hjälpa uppdragsgivaren att förstå, varför ställer journalisterna de här frågorna? Varför gör mediet överhuvudtaget den här granskningen? För man kan ju känna sig själv som att jag är, liksom, de får granska makthavare, för granska de mig? Ja, men får man försöka förklara att ja, men du är ju en makthavare för att, eller att, ja, så. Men att man kan mer jobba utifrån sånt som man kan påverka. Mm. Och ställa de här obehagliga frågorna. Vad är rätt i det här? Har det skett misstag? Har det hänt det som du anklagas för? Mm. För att har det hänt, ja, men då har du en chans att komma ur drevet om du faktiskt går till botten med sakfrågan. Alltså det är så all bra krishantering funkar. Mm. Alltså att visa välvilja och bättring om man har gjort fel. Så att på något sätt ställa de här obehagliga frågorna som kanske inte personens omgivning vågar och som personen själv inte vill se eller egentligen höra, men behöver och måste höra. Men du var inne på, Jeanette, att man går in i reptilhjärnan och fight, flight, freeze respons. Mm. Och det är ju ett annat sätt att säga att du befinner dig i ett överlevnadstillstånd. Ja, alltså för reptilhjärnan är journalisten lejonet på savannen. Och det är det många inte fattar. Precis. Det är lejonet på savannen. Precis, och då blir ju, även om journalistens agenda är att göra en saklig granskning, så är det ju inte det personen uppfattar. Nej. Personen uppfattar ett lejon. Ja. För att personen befinner sig i ett undantagstillstånd, i ett kristillstånd, i överlevnad. Inte bara för sig själv, ofta också för en eventuell familj och barn och allt som den här försörjningen kopplat till det här jobbet som den kanske blir av med hänger ihop med. Och att då, jag tänker att det måste ju vara sjukt svårt för er att försöka få en person som befinner sig i som överlevnad att vara saklig. Hur går det till? Eller blir ni den sakliga placeholdern för den personen, eller hur funkar det? Ja, det blir ju så att när personen är som mest skör, sårbar, rädd, panikslagen, vill gärna väldigt mycket. Vi måste ut och säga något. Jag måste ut och korrigera. Jag måste skriva det här. Jag måste korrigera bilden. Eller, sen till slut efter några dagar så kommer ju depressionen, sorgen, rädslan att förlora allt man äger, sin familj, sina barn. Alltså det är liksom, det går verkligen i olika faser. De finns. Men när den personen är som mest skör och sårbar och rädd och panikslagen, då måste ju någon annan vara den sakliga, strukturerade, systematiska. Och egentligen är inte det vi gör rocket science. Alltså, jag brukar säga att egentligen så kan vi hantera vilken kris som helst. Det som behövs är ju då metodiken, systematiken. Att det finns en process, en tågordning i hur saker och ting ska gå till. Och det är det man tillför då. Systematiken, lugnet, tryggheten och att veta vad som måste göras för att den här personen ska ha en chans. Så att inte flyga med, snarare bromsa in. Och ibland handlar det tvärtom om att pusha på. Vi måste göra något istället för att sitta och vänta. Just det. För jag upplever, det absolut vanligaste problemet, det är att uppdragsgivaren då inte vill svara på frågor eller inte vill agera, alltså att man hamnar i ett freeze moment. Och det upplever jag mycket mer vanligt än att man så att säga vill gå ut och berätta för mycket. För det,
oftast blir det bättre om man liksom får ut sina bästa argument på den mediala spelplanen. Om man kan förklara vad är vår bild av det som har hänt och vad känner vi inför det och vad tänker vi kring det och vad har vi gjort åt det eller vad ska vi göra åt det. Alltså det är väldigt få reportage som blir så att säga sämre av det. Sen finns det alltid taktiska undantag och det kan bli en timingfråga. Sen kommer jag bara koppla tillbaka till någon diskussion vi hade tidigare. Alltså i rättsväsendet så har vi ju en tröghet inbyggd i och liksom rättvisans kvarnar, de mal väldigt långsamt. Man dömer hellre långsamt och rätt än fort och fel, och det finns oftast en möjlighet att överklaga. Och hellre fria än fälla. Ja, hellre fria än fälla, precis. Mm. Och där tycker jag, där finns det kanske en diskussion man kan ha kring journalistik så här att det dels den mediala domstolen, den dömer ju väldigt snabbt. Konsekvenserna kan bli långt mycket värre, både ekonomiskt och liksom ryktesmässigt värre än både böter och fängelsestraff ofta. Och nu i det vanliga rättssystemet så pratas det om att man ska börja tillåta anonyma vittnen. Det är ju snarare praxis inom journalistiken. Det vill säga, och det är svårt att säga att det ska finnas något annat sätt, men det ofta så vill man ju hamna i så här, vad är sant då? Så. Och det där blir till slut en ganska filosofisk fråga, för att hur tar man reda på sanningen? Hur kan vi egentligen veta vad som är sant och inte sant? För det här är ju några anonyma vittnen som träder fram, och det kanske inte ens behöver finnas bevis, utan indikationer kan räcka för att det blir en nyhetsberättelse. Och det där är ju lite liksom problematiskt, och framförallt och där tror jag att där mår nog journalistkåren skulle må bra av en sån alltså diskussion kring vad är liksom hur långt kan man gå i att publicera uppgifter som baseras på anonyma uppgiftslämnare. Mm. Men också för att bygga på det du säger, skillnaden på fakta och upplevelse. Mm. Jag menar en hel del drev och en hel del granskningar just nu, speciellt just nu. Och det här leder mig in på, jag tror, ett litet nästa kapitel i vår diskussion. Mycket av dem, många av dem drev, många av dem både drev och granskningar vi ser nu mot offentliga personer, ibland mot personer som inte alls är offentliga eller har någon makt, som råkar som göra någonting som inte faller i god jord hos en person eller hos en grupp. Och sen även då, såklart, offentliga personer, företag, myndigheter, politiker, journalister, alla möjliga. Det är att någon eller några upplever ett övertramp, ett övergrepp, att det är rasistiskt, att det är sexistiskt, att det är homofobiskt, att det är opassande, olämpligt. Vi har ju hela dimensionen av det olagliga. Och sen så har vi också en dimension av till exempel makthavare, där valutan i relationen mellan makthavaren eller den förtroendevalda och oss är ju förtroendet vi har gett den personen. Så där finns ju någonting att säga bortom det legala. Alltså, du har fått vårt förtroende, du har inte förvaltat vårt förtroende. Det är det som är det problematiska här. Men sen finns det ett helt spektrum av just upplevelser. Någon har upplevt sig bli kränkt. Mm. Och, det där och jag vill inte avfärda upplevelser överhuvudtaget. Jag kan säga att det finns en validitet i känslor. Mm. Det finns en validitet i upplevelser. Och de är värda att få utrymme, att bli lyssnade på. Men det är inte samma sak som ett faktum. Och det där är jätteintressant, för att det finns forskning. Jag är gammal forskare, så det är därför jag hänvisar mycket till forskningen. Jag har forskat på det här. Forskningen pekar på att drevens karaktär har förändrats över tid. Och idag finns det till exempel, alltså skandaler skapas av det som heter, alltså det finns pratskandaler, forskare kallar det för pratskandaler. Och pratskandaler är oftast skapade, alltså de skapas snarare än att någonting faktiskt har hänt. Och pratskandaler då definieras i forskningen som någon säger något
som någon upplever som kränkande, som plockas upp, som florerar i sociala medier, som sen plockas upp av den traditionella journalistiken och får en nationell spridning, och därav så uppstår den värsta skadan för personen. För det är fortfarande så att sociala medier, ska vi komma ihåg, är en liten bubbla. För den som blir utsatt för drev i sociala medier, så är det absolut det mest fruktansvärda man kan genomgå. Men det är de facto ändå en bubbla. Det är ju när den traditionella journalistiken, de nationella mediehusen, rapporterar om det, som den värsta effekten uppstår för personen i fråga. Det är då man förlorar sin karriär, sitt anseende, sin inkomst, sin familj, vänner. Folk spottar på dig på gatorna. Fredrik Virtanen beskriver ju det väldigt ingående i många intervjuer, hur han, folk spottade på honom på gatan. Folk slutade bjuda in hans barn till kalas hos kompisar. Man blir som pesten som ingen vill ta i. Just det. Tillbaka till äckel. Tillbaka till äckel, exakt. Tillbaka till äckel. Så att det är återigen helt oproportionerligt. Ja, men en klassiker, för att bara liksom ge ett exempel på det du beskriver, det är någonting har hänt, två konton, jag vill inte säga personer, två konton på Twitter, för vi vet inte om det är två personer, två konton på Twitter skriver någonting om det här, Aftonbladet sätter upp en rubrik, så här, Twitter rasar mot Kikki Danielsson, det är två konton på Twitter som har trollat, och sen så blir det nyheten som genererar fler tweets, som genererar fler nyheter, och sen så är dramat igång. Yep. Och det har vi ju sett flera gånger, där andra medier har gått in och bara, men hörni, det var två konton här, vad fan håller ni på med? Och då blir det ett metadrama. Alltså, allt det här är ju någon form av, drama är ju energi. Och Hampus var ju inne på tidigare att det finns någonting att säga också om affärsmodeller, det finns någonting att säga om att vi befinner oss alla i, eller på en marknad. Och den här marknadsplatsen har ju förändrats drastiskt de senaste 15 åren. Så jag tror det vore värdefullt för oss att liksom titta lite på hur har ett fenomen som drev förändrats historiskt, och i synnerhet de senaste 15 åren baserat på kommunikationsteknologins påverkan på medieklimatet, men också på affärsmodeller. För där finns det ju någonting att titta på lite djupare. Inför det här samtalet så satt jag och liksom grävde lite och kollade tillbaka på historiska drev. Hur har drev spelats ut i historien? Och det är ju skitspännande att se vad som hände innan, även innan mediehusen. Vilka som var pådrivande i drev mot olika personer eller olika grupper. Och där har ju kyrkan varit en stor aktör och drivit på drev och uteslutning och människor som har sagt saker eller påstått saker som går emot världsbilden som kyrkan då har kablat ut. De blir ju drevade mot, och i det här fallet då brända eller fängslade eller dödade. Det finns ju som otaliga exempel, men Galileo Galilei var ju liksom en av de tydligare exemplen där som hade mage att påstå att jorden inte var universums eller solsystemets mittpunkt, vilket kyrkan hade kablat ut som sin berättelse. Vilket gjorde att han fängslades och dog inspärrad. Och sen finns det ju massa exempel på liknande situationer. Får jag bara flika in? Det är de här offentliga avrättningarna på torgen som ju fanns förut. Som finns idag också i vissa länder. Det har du helt rätt i, de finns ju kvar i vissa länder. Men de är ju idag översatta. Alltså det där tog man ju bort
bort i vissa länder, då, som i Sverige till exempel, för att man kom på att det är för inhumant. Man kan inte på det sättet avrätta människor helt öppet på det sättet. Det var inhumant. Och då tog man bort det. Idag skulle jag säga att det är tillbaka, för det är mediedreven. Alltså mediedreven är den här offentliga avrättningen, den offentliga skampålen. Vi är tillbaka där vi var förut. Och det får enorma konsekvenser utan att medierna själva ser sin roll. Och nu pratar jag om just mediedrev och inte liksom journalistik största allmänhet. Men där man sätter folk i en torktumlare och står och tittar på i princip. Och så använder man journalistiken som just svepskäl för den här förnedrings- och sensationsjournalistiken. Utan att se att det är ju faktiskt människor som drabbas här. Vi tittar inte ens på sakfrågan längre, utan vi är bara ute efter en individ. Och det är också någonting apropå drevens förändring över tid. Forskningen visar också att idag är det mer personfixering. Man har gått från att skildra sakfrågan till personfixering, för att det också är det som ger de snabba klicken. Så med de snabba klicken och viljan att sälja liksom nummer och läsning på nätet, så kommer också sensationsjournalistiken att öka, förnedringsjournalistiken att öka. Och vi kan sitta och säga att vi läser inte den skiten, men det är ju vad vi faktiskt gör. Vad vi säger och vad vi gör är två helt olika saker. Ja, du var inne på det tidigare också med konsumtionsmakten och ansvaret. Precis, ja, och jag bara tänker, om man bara tittar på liksom digitaliseringen, vad innebär den då egentligen? Yeah. Jo, det innebär ju att nu har vi ju en marknad med total konkurrens. Mm. Förr i tiden, till exempel Göteborgs-Posten, det var ju en lokal tidning i Västsverige, eller liksom en stor tidning i Västsverige. Nu spelar det ju ingen roll om en nyhet kommer från Göteborgs-Posten, från SVT, DN eller Kristinehamns-Posten. Eller Instagram. Eller Instagram. För att på nätet finns inga gränser. Och vad händer då när konkurrensen ökar? Ja, då måste man kanske ha en lite tydligare vinkel, lite mer drama, lite vassare rubrik, lite råare ton, lite mer snaskig bild, lite liksom, allting höjs volymen lite grann. Så att jag tror att det är min känsla, det är ju att det har, journalistiken har blivit tuffa under de senaste decenniet, och liksom att det har accelererat i och med det digitala. I kombination med en sak till, det är ju att medierna har ju faktiskt också genomgått en kris. Nu har de börjat liksom hitta en affärsmodell igen. Mm. Men egentligen så betyder det att färre journalister ska göra mer innehåll till fler plattformar på kortare tid. Yeah. Det finns en till dimension av det som jag skulle vilja lyfta också. Du säger att Göteborgs-Posten konkurrerar ju nu med fler medier. Och även med sociala medier, och kanske också med det som kallas för, vilket är ett pissbegrepp, alternativa medier. Mm. Och det är ju sant, men det är större än så. Göteborgs-Posten tävlar också mot Netflix, ja, och mot Tinder, och mot allt som vill ha vår uppmärksamhet. Det är inte bara en nyhetskonkurrens, det är en uppmärksamhetskonkurrens. Och det pratas ju om attentionalism som begrepp, att det är en tävlan om vår blick, vår attention och vår uppmärksamhet. Och det spelar inte bara på uppmärksamheten, utan som vi varit inne på tidigare också, på djupgående psykologiska mekanismer, inte bara reptilhjärnan utan också vår hjärnas biokemi, allt ifrån liksom dopaminkickar till, alltså det finns så mycket att säga om vad det är i oss som mottagare som är byggt på rädsla i det här. Men som du lyfter, Hampus, det finns ju även en rädsla på andra sidan. Alltså det finns en rädsla för överlevnad hos journalister. Och jag försöker alltid lyfta det perspektivet också, för att empati går both ways. Och att jobba som journalist idag, att sitta på Göteborgs-Posten, att sitta på Aftonbladet, jag fattar att det är en jävligt pressad situation. Och att du måste alltid vara bättre än din förra krönika. Du måste alltid ha fler klick än din förra text. Det här räknar ju dina chefer på. De tittar ju på vem som drar in mest attention till kanalen eller till tidningen. Så att då sitter du ju där och undermedvetet försöker trumfa dramatiken eller trigger eller liksom clickbait-rubriken från förra gången.
och gentemot de andra aktörerna. Att Ebba Busch har en falukorv med sig till en debatt. Vad är nästa? Liksom, för att hon måste ha med sig mer än falukorv nästa gång. Är hon klädd som Färbojäntan då? Eller vad är nästa steg? Och sen bygga på det. Och så kommer de andra trigga igång på det. Och de kommer med sig sina egna maskeradkostymer. Och så kommer det se ut som ett jävla liksom, Halloween-disco till slut. Och det tycker jag är tydligt också om man tittar på till exempel hur retoriken som Donald Trump förde in i amerikansk politik. Hur det har börjat plockas upp av demokrater och sen av etablerade politiker i Sverige. Jag satt och gapade nu efter valet. Där jag kunde i retoriken från oppositionen höra liksom Donald Trump-retorik. Valet var riggat, valet är stulet, det här är ett hot mot demokrater. Jag bara, vänta, ni låter som Trump. Jag sitter och tänker att mediekrisen och mediedrev är två sidor av samma mynt. Och så länge man inte adresserar dem som just två sidor av samma mynt så kommer det fortsätta om inte öka. För det har ju historiskt nu de senaste åren faktiskt ökat i mängd, antal och i karaktär. Så har det också förändrats, blivit brutalt personfixerat. Men så länge man inte adresserar att ja, vi har problem och att mediecheferna, mediehusen själva ser att de hör ihop och att vi faktiskt har ett problem. Medierna har ett rejält problem att gå till botten med. Så kommer vi ha mediedrev och de kommer att bli än mer brutala. Och det tycker jag är sorgligt att man efter MeToo egentligen, där det fanns ett bra tillfälle att lyfta medias roll, ansvar. Ska vi verkligen trampa, sparka på den som redan ligger ner? Eller kan vi sluta? Var går vår gräns egentligen? Det var ju ingen, inget mediehus som ordentligt gick ut och tog den debatten. Så att det är också viktigt att säga att journalister eller mediehus har ju också en dubbelmoral. De förväntar sig av företag, talespersoner, offentliga personer att ställa upp, vara tillgängliga, ge sina bästa svar, i alla fall utkräva svar. Men själva går de och gömmer sig istället för att ta debatten. Och det tycker jag är väldigt beklagligt. För det är ju egentligen nu vi behöver journalistiken som allra mest. Det är nu journalistiken är som viktigast med den värld vi lever i och den här polariseringen som finns. Om man är intresserad och roas av journalistik och journalistisk krishantering så tycker jag, om man inte bara ska lyssna på den här fantastiska podden så kan man lyssna på Medierna i P1 som kommer varje lördag tror jag det är. Och där är det liksom medierna som granskar journalisterna och det brukar vara både väldigt lärorikt men också ibland väldigt underhållande just när mediechefer lägger locket på eller han försöker hantera och argumentera mot sina konkurrenter. Så att det är bra lyssningstips. Ja, det var lite det jag tänkte fråga också. Vad finns det för instanser som granskar medierna på ett sakligt och på ett konstruktivt sätt? Ja, men medierna i P1 är ju definitivt ett sånt forum. Vad finns det för fler aktörer som gör det sakligt och konstruktivt? Och med syfte att göra varandra bättre. Alltså jag kan ge Uppdrag granskning en stor eloge för under till exempel då MeToo så var det ju bara de som vågade granska caset runt Cissi Wallin och Fredrik Virtanen till exempel. Det var bara de som vågade titta också på den andra sidan när det var som mest enkelspårigt i drevet mot Virtanen. Så att ibland så är det också, det är vanligare idag att journalister själva kritiserar sin kår för att ha gått för långt. Och egentligen är ju det som jag ser som mest, så det är bra att det sker. Det är bra att det liksom att det finns en sån kultur där man också vågar gå i en annan riktning istället för att köra på den där flockmentaliteten. Så det är ju viktigt att journalister själva också reflekterar över den egna kårens beteende.
Nej, men och sen så är det naturligtvis, medierna har ju liksom självreglerande system med medieombudsmannen och sådär, så att och etiska riktlinjer och så. Och sen så är det klart att ytterst så även om det är väldigt sällsynt i Sverige så går det ju, ibland blir det rättsliga frågor också så att säga, men då ska det ha gått ganska långt och det är väldigt sällan någon blir fälld för någonting som har publicerats. Så stark är ju yttrandefriheten så att säga, i Sverige. Du sa, Jeanette, att inte bara att det har blivit fler drev, men att dreven har förändrats i karaktär de senaste 15 åren. Och det finns ju vissa faktorer som vi kan titta på redan nu och förstå att de har påverkat sociala medier, iPhonen eller smartphonens intåg. Men också att internet gick från att vara informativt till att vara kommunikativt. Det är ju ett ganska stort skifte. Jag menar, internet i början var ju någon slags digitala broschyrer. Det var inte så mycket varken socialt eller kommunikativt. Och sen så hände någonting annat. Och plötsligt så var det ju mer en fråga om relationer och kopplingar. Och plötsligt var hela världen en slags sammankopplat nätverk och noder som också, jag menar, ett så stort nätverk blir också mycket mer kaotiskt, mycket mer volatilt. Och en liten darrning liksom längst bort kan skapa liksom den här fjärilseffekten liksom på andra sidan jorden. Det har vi ju erfarit rent epidemiskt de senaste åren också, att världen är ihopkopplad på ett annat sätt än, och saker som händer påverkar oss i större utsträckning. Och det är tack vare det som många sådana här rörelser kan bli så stora. Black Lives Matter, Me Too, det som händer i Iran nu. Alltså att man under en hashtag kan få en masseffekt, en rörelse utan dess like. Det kunde vi inte ha för 15 år sedan, ens 10 år sedan. Utan det är också någonting som är på gott och ont. Det är tack vare teknologin och internet och sociala medier. Verkligen. Men det är också på grund av som många kan råka illa. Och hamna i den här oproportionerliga avrättningen i sociala medier och i medierna. Och sen någonting annat som är så intressant att titta på, det är ju att Sverige sticker ut. Alltså att vi är så extrema jämfört med andra länder i hur vi beter oss i sociala medier, i drev, i cancelkulturen. Är vi det? Ja. Hur då? Ja, men vi säger ju alltid att vi är landet lagom, mellan mjölk och försiktiga, och det är egentligen bullshit, verkligen. Om jag får säga så. Det har vi konstaterat här i podden många gånger. Ja, men då så. För att tittar man på alla index som finns så toppar ju Sverige alla index som handlar om sekularisering och självuttryck. Vi lyder inte under någon, vad staten säger, vad religionen säger, vad kyrkan säger, vad familjen säger. Vi uppskattar och är uppvuxna i värderingar som handlar om demokrati, yttrandefrihet, jämställdhet. Staten är inte helt säker på att du har rätt i det. Nej, ja, men mer offentlig förvaltning än stat. Ja, i Sverige är vi nog väldigt statligt och liksom institutionsdrivna. Kanske inte religiöst drivna. Nej, men mer nära kommunala verksamheterna snarare än liksom vad politikerna säger. Vi har ju väldigt högt förtroende för både stat och politiker i Sverige jämfört med andra länder. Så där, absolut. Där för myndigheter har vi jättehögt förtroende. Men att vi använder då, alltså vi uppskattar och är uppvuxna i värderingar som i grunden handlar om yttrandefrihet, jämställdhet. Och det här är min egen analys, men varför Sverige då sticker ut är för att många idag använder de argumenten också som svepskäl till att jag har rätten att äga min egen historia. Vi har yttrandefrihet, vi har demokrati, det ingår i demokratin att säga vad man tycker. Jag har rätten att hänga ut den här personen på Instagram, jag har rätten att namnge, jag har rätt till det ena och det andra. Och det är det som är så farligt med, apropå att det är på gott och ont, att vi har så starka plattformar där vem som helst, när som helst kan faktiskt äga sin egen berättelse och få en rejäl spridning. Så att Sverige är mest extrema när det gäller just hur vi beter oss bakom en anonym skärm
vi är mest extrema och efter oss så kommer UK och Danmark. Mm. Men vi är långt över. Vad tror du att det beror på? Jag tror att det beror på att vi har lärt oss att använda alla de här fantastiska värderingarna som vi har haft i Sverige. Att vi använder dem som svepskäl och bullshit-argument för att gömma oss anonymt bakom skärmen. För att vi äger rätten till att säga det ena och det andra. Just det. Alltså att vi använder argument som yttrandefrihet och demokrati. Just för det. Att göra precis vad vi vill. Mm. Det är min analys. Jag kan liksom inte se någon annan förklaring till varför vi sticker ut. Alltså när vi jobbar med företag som finns i andra marknader så liknar inte ens krishanteringen där någonting av det jag gör i Sverige. Alltså det är så lätt jämfört med den svenska marknaden. Det är så lätt. Här är det så kaotiskt och brutalt. Den här cancelkulturen och brutaliteten som finns i kommentarsfälten i Sverige, de är någonting helt annat. Mm. Än till och med Norge eller ja, men Frankrike och Italien, och det ska vi inte ens prata om. Det är så gulligt, så snällt. Ja, men så det finns både historiska skillnader och kulturella skillnader, ja. Tänker du då? Oh ja, oh ja. Så vi är inte landet lagom och mellanmjölk. Vi är brutala. Vi är helt unika när det gäller det. Nej, men det är ju som den där idén eller den där berättelsen har vi som sagt som punkterat ganska många gånger i den här podden. Inte bara helt godtyckligt utan tillsammans med människor som har suttit och tittat på det här och räknat på det här, som har både forskningsstatistik och underlag för det här nu senast med Bi Puranen och Lars Trädgård och Fredrik Lindström när vi pratade om svensk kultur och om det här klassiska fenomenet om att svensken säger att den inte har någon kultur eller att svenskhet är lite vad som helst, men egentligen finns det en väldigt tydlig riktning för vad som är svensk kultur och svenska värderingar. Mm. Men också om man tittar på World Values Survey, det är tydligt att svenska värderingar är extrema. Mm. De är extremast. Ja, de är extremast. Och hur de här värderingarna av sekularisering, självuttryck, självutveckling, ja, individualisering, där ligger vi liksom längst upp i högra hörnet. Vi är liksom bäst i klassen på det. Och det har ju både för- och nackdelar. Mm. Jaget före gruppen, individen före samhället. Rättigheter före skyldigheter. Yep. Det kan ju finnas en sån aspekt, yep, också. Och att bara gå runt och liksom prata om vad du har rätt till, det är ju ett litet barn egentligen. Mm. Att inte se vad du har för skyldigheter eller ansvars, liksom, möjligheter. Det är ett ganska omoget sätt att gå runt i världen på. Mm. Och jag hade inte gjort den kopplingen som du gjorde nu precis, Jeanette, till just personfixering i medielogik eller i drev. Den är jätteintressant. Och det finns ju också någonting här, för jag var ju inne på tidigare att den aktör som var väldigt starkt pådrivande i drev rent historiskt i västvärlden var kyrkan. Det var den institutionen som drev på, no pun intended. Och det var ju de som dikterade den moraliska berättelsen då. Och i och med sekulariseringen så har vi ju slängt ut kyrkan. Vi har ju gjort slut med kyrkan och möjligtvis finns hon i bakgrunden som ett svartsjukt ex. Men vi är inte tillsammans längre. Vi har ju separerat. Liknelsen var jättebra. Vi kör lite varannan vecka upplägg nu, staten och kyrkan. Men då blir det ju någon slags vakuum då. Vem ska plocka upp den moraliska berättelsen, det moraliska narrativet? Just det. Och det kanske är det som sker då när det här besinningslösa, kaotiska drevet som är ett samspel mellan oss mediekonsumenter, sociala medier, instagrammare, influencers, folk i kommentarsfält som har lite för mycket tid och för lite att göra i sitt liv, och sen de här stora medieaktörerna tillsammans skapar den här liksom virvelvinden som i tomrummet av den som bär den moraliska kompassen, den institutionen, försöker som tala om för oss vad som är rätt och fel. För det finns en moralisk aspekt av det här. Saker och ting är opassande
eller olämpliga. Och det ordet jag tror används oftast när du inte kan peka på vad som är rätt eller fel rent legalt. Och det är nämligen ordet problematiskt. Nej, men det här är... Det är problematiskt. Alltså, vad betyder vad menar det egentligen? Du med det? Ja. Ja, det är problematiskt. Det är orimligt. Är det olagligt? Nej. Är det oetiskt utifrån den här personens guidande principer? Det vet jag inte. Nej. Mm. Vad är det? Det är problematiskt. Och det är precis det här att, jag tror jag nämnde det innan, att lika viktigt som att be om ursäkt och erkänna brister och fel när det har blivit fel, så är det också att våga. Och det krävs ett mod idag, för det är så svårt. Men det krävs ett mod att stå stadigt och säga att nej, men vi har inte brustit. Det är inte opassande, det är inte omoraliskt. För det visar sig att vi har faktiskt följt våra principer och värderingar och tycker själva att det här lever upp till vår moral och etiska kompass. Men att våga, att inte... låta paniken eller rädslan för mediedrev, och inte heller rädslan för moralpaniken, för den finns, den här moralpaniken, och den svänger från dag till dag, att inte låta den diktera hur man agerar. Våga verkligen stå stadigt och inte låta den rädslan för paniken eller rädslan för moralpaniken diktera. För då blir det fel, då kommer man ju agera helt fel på ett sätt som inte ens då som man inte kan motivera eller landa i ens egna värderingar. Så det krävs mod idag, för att vi lever i ett medieklimat som är väldigt svårt. Och där man har också det här inbyggda viljan att berätta, prata, försvara, rätta bilden av mig, korrigera. Jag vill bara dela med mig av vad jag tycker. Men många gånger så blir det ju fel. Ja. Det är väldigt, det är problematiskt, helt enkelt. Vad skulle ni säga konkret är, om ni kan ge några konkreta exempel på skillnader mellan drev idag och för 15 år sedan? Jag tror framförallt så även om de kan vara så att säga lika skadliga eller skadligare, eftersom allt kan gå från vallokal till globalt i stort sett på nolltid, så är det så att det går mycket snabbare från liksom, första samtalet, för det är oftast så det börjar med ett samtal, till att det är publicerat, till att det är plockat upp och till att det har liksom hela den här dramakurvan har spelat ut, så går det mycket snabbare. Och där kan man ju se både positivt och negativt på, det vill säga att stormarna kommer, men de blåser över snabbare. Det som liksom toppar push-notiserna på förmiddagen kanske inte ens är nyhetsflödet på eftermiddagen. Så det är det å ena sidan. Å andra sidan så är det så att förr i tiden så liksom tv sändes rätt ut i eten, och sen så fanns det kanske någon sparad sändning på ett arkiv på tv-huset eller Kungliga biblioteket. Tidningen, den hamnade i pappersåtervinningen. Nu så blir ju allting finns ju kvar för i stort sett för evigt på det digitala minnet via Google. Så att även om man kan använda argumentet, ja men det här blåser ju ändå över, för att, som förevändning för att det här struntar vi hanterar inte det här, så kommer det att ligga kvar där på Google för evigt. Och när ni ska köpa ett nytt kylskåp eller köpa en ny bil eller fundera på vilken matkasse man ska ha, vad gör man då? Jo, man googlar. Så det börjar bli ganska viktigt hur ens liksom digitala fingeravtryck ser ut där i medieflödet. Eller när du ska på Tinder-date. Ja. Och personen i fråga googlar ditt namn. Har jag hört av en kompis. Aha! Då kan det dyka upp lite allt. Problematiskt. Ja, möjligt problematiskt. Och förutom det så är det just att det drabbar individerna på ett helt annat sätt än för 15 år sedan. 10 år sedan. För att allt blir så upptrappat. Det finns bara vitt eller svart. Det finns liksom ingenting däremellan. Och att dreven också har förlängts i tid. För att det pinpointas mellan traditionella medier och sociala medier. Och det fanns ju inte förut. Någonting som kommer på ett Instagram-konto
plockas upp av Aftonbladet eller någon annan som sen bryts ner och bryts sönder i sociala medier igen och så plockas det upp av någon annan tidning. Så att på något sätt så har den komplexiteten mellan traditionella etablerade medier och det, ja, men internet och sociala medier och den här nya teknologin, den har förlängt och gjort krishanteringen också och hur man påverkas ännu mer påtagligt. Mm. Och också det faktum att många blir namngivna, anklagade på sociala medier och där är man ju helt rättslös. Det fanns inte för 20 år sedan, 15 år sedan. Mm. Känslan att vara rättslös oavsett vad man gör, oavsett vad man säger, den är fruktansvärd. Men sen så liksom de journalistiska grunderna och liksom historieberättandet är också väldigt mycket samma. Ta Geijeraffären till exempel. Där var ju frågan, hade ministern gått till en prostituerad eller inte? Var det problematiskt eller inte? Det var ju ett klassiskt avslöjande som sen avfärdades av statsministern. Men sen kom det ju fram då sanningen att det fanns ju en promemoria där i arkiven och dramaturgin är den är evig så att säga. Mm. Ja, och jag menar, vi förändras ju inte särskilt mycket. Alltså rent evolutionärt så förändras ju inte människan särskilt fort. Mm. Vi är ju otroligt trög utvecklade rent, som flock eller som, alltså, även som individer och våra hjärnor och det rent psykologiska. Sen kulturellt kan ju utvecklingen gå ganska fort och även, men teknologin är ju väldigt, väldigt snabbutvecklad. Och det finns ju även däremellan någon form av dissonans. Men det finns ju många som pratar om det, Anders Hansen är ju en av dem. Mm. Även Tristan Harris, om ni känner till honom, som har drivit på hela den här som kritiska perspektivet på den makten som de här företagen i Silicon Valley har, som Big Tech har över våra liv på attentionalism och ansvar. Och jag tror att det finns något citat, Carl får gärna hjälpa mig att googla fram det. Det är någonting med stil med vi går runt med stenåldershjärnor bredvid institutioner från medeltiden och teknologi från framtiden och försöker leva våra liv. Mm. Alltså det är inte ett lager, det är tre olika helt disparata lager med en enorm dissonans däremellan. Så det är liksom det ena. Och det andra är att jag vill som komma tillbaka till det här med vad internet är och hur det har påverkat som kommunikationsteknologi. För att alltid rent historiskt när en ny kommunikationsteknologisk innovation kliver in och förändrar landskapet så förändras allt. Mm. Och senast det hände som vi tittar på historiskt är ju tryckpressen. Och det var ju en enorm omställning. Och nu är det ju internet som vi vet ju knappt vad det är än. Och vi är fortfarande precis i början. Men om man läser Marshall McLuhan som är en otroligt spännande kommunikationsfilosof som jag tror kan ge bäring åt mycket av det vi pratar om nu, så menar ju han på att vi gick ju från det här, alltså det muntliga samtalet som är mer kaotiskt och icke-linjärt till att komma in i skriftparadigmen där det är en lärd, en expert, en institution som säger, lita på mig. Jag kan läsa, jag har de här poängen, jag har de här diplomen. Jag säger det här. Och så ska ni, församlingen, gruppen, flocken, ni ska lyssna till det jag har att säga. Det är ju inte så kommunikativt och det är väldigt liksom, enkelspårigt. Och så hade vi ju det. Som under en parentes i vår historia. Och Marshall McLuhan menar på att när vi gick från som det muntliga samtalet till som skriftparadigmen så traumatiserades mänskligheten. Och vi krossade stammen. Och det som hände med internet nu var ju att vi retraumatiserade mänskligheten. Och
retribaliserades. Och det här förutspådde ju han, säger ju vissa. Jag tror ju inte på förutsägelser och profetior. Jag tror på planteringar. Jag tror inte att Marshall McLuhan såg det här komma. Jag tror att han planterade idén till det och sen växte det fram över tid. Och så är det med många filosofer, tänkare och sci-fi-författare. Att de ger berättelsen och sen börjar vi läsa berättelsen. Och sen när vi är små så sitter vi och läser I, Robot eller Marshall McLuhan, för de nördiga av oss. Och sen börjar det här fröet gro och så börjar vi på något sätt manifestera eller förverkliga den idén eller den berättelsen. Och det han sa innan internet ens fanns var ju att det kommer snart ett nytt kommunikationsteknologiskt paradigm där vi kommer att skapa en global by. Så häftigt. Där vi har liksom alla på hela planeten som grannar, inte kompisar, grannar. Och vad internet... tycker vi om våra grannar? Är det liksom... Ja, men internet och det du säger har ju varit, har inneburit ett paradigmskifte på riktigt för mediedrev. Alltså det finns någonting för 15 år sedan så, ja, men för mig var det någonstans väldigt tydligt att det fanns före och efter internet. Före och efter sociala medier. Före och efter från att en redaktion äger storyn till att vem som helst kan skapa en story som får spridning. Och det har gjort jättemycket med både de som granskas men också vårt jobb. Alltså råden som man gav kanske för 15-20 år sedan är inte de samma som idag. Vissa är så grundläggande som att vara handlingskraftig och öppen och transparent och förekom när det ska förekommas och sådär. Men när det gäller drev och personer mot enskilda, där skulle jag säga att nej, förut så kunde jag säga nej, men var öppen, äg storyn, äg din agenda, visa dig och säg din sak, för då har du liksom ett narrativ som du äger själv. Idag säger jag tvärtom, döda storyn, ge inte en enda intervju när du kan låta bli, för att då bidrar du till din egen avrättning. Men däremot kan du tjäna på, gynnar det dig att ge en intervju, visa dig en gång eller till och med skriva en debattartikel för att äga din story, din egen kanal, så gör det. Men mitt i drevet när det är så enkelspårigt, ensidigt, när alla följer samma liksom pöbelmentalitet, snälla låt bli, vänta. Och där måste man bara våga ha is i magen. Det går att tolka det du säger som att det spelar ingen roll vad som är sant. Nej, det gör inte det. För att någonstans så har alla mediehus, det är också karaktäristiskt för ett mediedrev, vad som karaktäriserar ett drev, det är att alla redan i förväg har bestämt sig för den här vinkeln. Det finns inte utrymme för nyanser eller balans. Jag hittar inte det citatet, tyvärr. Men han skriver, eller säger, våra hjärnor fungerar på samma sätt som för flera tusen år sedan. Då fick vi stress på slag och var inställda på att slåss eller fly när vi blev jagade av vilda djur. Att vi ständigt är uppkopplade börjar få allt tydligare konsekvenser för våra hjärnor. Det är helt enkelt inte gjorda för ett konstant informationsflöde från mobiler, läsplattor och skärmar. Han säger många olika saker fast runt omkring det citatet. Alltså Tristan Harris och Daniel Schmachtenberger gjorde ett samtal hos Joe Rogan, men det var nog i år tror jag, där han dels droppar det citatet jag var inne på, dels säger han det du sa, men när de också pratar om det här i ett par timmar som jag verkligen kan rekommendera, där de går på djupet också med just teknologin och den liksom enorma förändringen, vi har sett det här paradigmskiftet som du är inne på, Jeanette. Det är ett fantastiskt samtal och båda de två är ju personer, både Daniel Schmachtenberger och Tristan Harris, som jag lyssnar väldigt nära till, som är otroligt kloka. Den länken får du plocka fram. Ja, men absolut, vi lägger det i avsnittstexten här. Ja, bra, det låter också jätteintressant. Ja. Mm. Det känns som att du var på väg där. Det är lätt hänt. Nej, men jag vill bara återknyta till det Jeanette sa, att jag tror att
det är alltid viktigt att få ut vad är min bild, vad är vår bild av vad som har hänt. Det är väldigt få berättelser, väldigt få granskningar som blir, där man vinner på att, så att säga, att inte få ut sitt bästa argument. Sen så tror jag att det är snarare ett liksom, val av, ska jag ta en intervju i programmet eller ska jag kommunicera via hemsidan eller ska jag ta en intervju med något annat media. Men att få, alltså sitter man på den anklagades bänk och anser sig vara oskyldig, då tror jag att det är förödande att lägga locket på eller att rymma. Mm. Alltså, då missar man ju chansen att faktiskt försvara sig själv och man kan uppfattas som skyldig. Men inte risken att du försvarar, när du försvarar dig, att det stärker bilden om att du har gjort något fel, att du är skyldig? Om man så att säga blir anklagad för någonting allvarligt och anser sig vara oskyldig, då så skulle jag så att säga förvänta mig, att om det var i en rättslig sal, så skulle jag förvänta mig att man skulle försvara sig. Mm. Och samma sak är i den mediala domstolen. Så jag håller med dig där, för det förutsätter att den här granskningen eller journalistiken sker under lugna former, för då ska man ju ge sin bild. Yeah. Då ska man försvara sig om man absolut inte håller med om det som man blir anklagad för. Men när det handlar om drev, så tjänar man inte på att visa sig. För där är ju just mentaliteten alltså det är en lynchmobb. Och lynchmobb kan man inte vinna där och då. Utan då är det snarare så här, antingen att du inte säger någonting som bidrar omedvetet till att spä på, eller så tar du den, det kan också vara ett råd jag ger, att ta tillbaka frågan, men inte i medierna utan i en egen kanal. Så antingen att du skriver en debattartikel som du får publicerad, den äger du. Mm. Eller så skapar du en kanal i dina egna plattformar. Alltså pressmeddelande, blogginlägg, nyhetspublicering. Men det är ju liksom en nyhet eller en story, en berättelse som du själv äger. Och så får den spridas och leva sitt liv på nätet. Och förhoppningsvis också citeras av mediehusen. Men att kasta sig in mitt i ett drev och tro att man kan bli hörd, det finns inte idag. Man blir ju helt söndermosad. Okej, så Tristan Harris har sagt så här: "We have paleolithic emotions, medieval institutions and godlike technology. Are these really neutral tools, or is technology controlling the pen of history and tilting the playing field?" Just det var det citatet jag tänkte på. Och det där är ju sjukt intressant också, för att jag blev spontant inkastad på en middag med Daniel Schmachtenberger. Han, jag tror att han är kvar i Stockholm nu, i förrgår tror jag. Och han förklarade just det här med hur teknologin är drivande av kulturen. Samtidigt så uppstår ju teknologi i en kultur, i en kulturell kontext. Där vi kan som historiskt se att ibland så är kulturen och samtiden inte redo för vissa teknologiska innovationer. Då kommer de ut som ritningar. Och sen så efter ett tag så är vi redo, vi kanske till och med har vant oss vid idén och skaffat oss den tekniken för att verkställa den visionen eller den idén. Men ta Leonardo da Vincis skiss av en helikopter till exempel. Inte en Anders Borg-helikopter, men en sån där som man flyger i. Inte sån där som flyger på dig. Men att där och då så var det inte, liksom, var inte kulturen eller samtiden redo för den innovationen. Och sen blev den det. Så det finns ett, han beskrev den lite mer linjärt och jag ville snarare koppla ihop det lite mer cirkulärt, att det finns en feedback-loop mellan teknologi och kultur som är intressant att titta på här också. Mm. Tillbaka till det du pratade om just med Sverige. Ja. Internet är ju inte samma sak i alla länder. Nej, exakt. Internet agerar inte, vi agerar inte tillsammans med internet i en feedback-loop mellan kultur och teknologi på samma sätt i Sverige som i Kina. Ja. Eller Iran, ja. Eller Saudiarabien, eller Island. Mm.
där värderingarna är helt olika. Helt olika. Mm. Mm. Och det finns en dans mellan kultur och teknologi där. Mm. Som det blir inte samma sak. Och den här dansen är inte ny. Den har ju pågått länge. Du kan ju titta på vissa länder som... Men skillnaden på till exempel Japan och Sverige. Om du tittar på skriftteknologin. Om du kallar skriftspråket för en slags teknologi. Mm. Det är en förlängning av dina tankar. Precis som hammaren är en förlängning av din hand. Så skriftteknologin i Sverige och i Japan är två helt olika typer av teknologi. I Sverige så har vi ett alfabet som är abstraherade enheter uppdelat i 28 symboler. Som var för sig inte betyder någonting. Mm. Alltså T är ju bara t. Det betyder ingenting. Om jag bara säger t. Så förmedlar jag ingen bild, ingen kontext, ingenting. Det är bara en liten legobit. Du behöver sätta ihop den här legobiten. Det är dålig krishantering bara. Vad sa du? Det är dålig krishantering bara det. Det är jävligt dålig krishantering att sitta där på en presskonferens i Göran Lamberts trädgård och bara... Fast i hans fall kanske det hade varit bättre. Om du jämför då med liksom japansk skriftteknologi. Så är ju inte det ett abstraherat, liksom, särplockat system av små legobitar av symboler. Det är, jag tror det kallas för piktogram. Det är symboler. Det är, du är en nörd. Fullständigt. Det blir bara värre. Fortsätt. Det är bra med nördar. Och då, det är ju basically emojis. Mm. Och där... Om du tittar på ett kinesiskt tecken, till exempel det kinesiska tecknet för ärlighet. Det är en man som står bredvid en bok. För ärlighet är en man som står vid sitt ord. Right? Det är ju i sig en liten berättelse. Men den här symbolen blir olika beroende på vilken kontext du stoppar in den i. Så om du stoppar in den i en viss kontext så betyder den här symbolen integritet. Sätter du den i en annan kontext så betyder det ärlighet. Så den kan variera beroende på kontext. Mm. Och i de här kulturerna, i den japanska kulturen, så är människor mycket mer kontextuellt relaterande. Mm. Så de drivs inte av generella principer som vi gör i väst. Vi drivs ju av principer. Det är så här, det här är rätt. Det är rätt i det här rummet, det är rätt i det här rummet, det är rätt i det här rummet. Medan i japansk kultur eller kinesisk kultur eller andra kulturer som är byggda på piktogram. Där handlar det om kontext. Du behöver lyssna in varje rum och fundera på vad är det här för rum? Vad är det här för människor? Vilket spel är det som spelas här? Och sen så förändras både språket och relationerna utifrån kontexten. Så det är klart att internet i svensk kultur... Som är sprunget ur vår skriftteknologi. Skiljer sig från internet i japansk kultur. Mm. Som utgår från deras skriftteknologi. Det blir två helt olika spel. Verkligen. Så kopplat tillbaka till det du var inne på. Det här med att Sverige verkar vara mest extrema. Även när det kommer till cancelleringar. Ja. Eller drevmekanik. Mm. Antal drev och persondrivna drev. Tänker jag hänger ihop med hur... kultur och teknologi har samspelat över lång tid. Ja, jätteintressant, absolut. Det tror jag. Det tror jag verkligen. Mm. Så då tänker jag, för du var inne på att jobbar ni båda internationellt också? Blir det olika, råd då, ja. Utifrån kulturell kontext också? Ja, och sen så i anglosaxiska länder så finns det en helt annan liksom, lagstiftning. Och där kommer ju advokater oftare in tidigare i processen och begränsar, eller skapar både möjligheter vad man kan göra och begränsar vad man inte kan göra. Så att, så. Och dessutom är vi i Sverige, eftersom vi är mest extrema, så är vi också extrema åt andra hållet. Alltså vi vet att våra konsumenter kräver mer än... konsumenter på andra marknader. Alltså vi kräver och förväntar oss och förutsätter just transparens, öppenhet, ärlighet. Vi förväntar oss mer
av våra politiker, förtroendevalda. Vi vill ha korrekt agerande, handlingskraft, vi vill se förändring, vi vill se åtgärder på ett annat sätt än på andra marknader. Så att det som funkar i Spanien, Italien, Frankrike eller till och med USA behöver inte funka här. Tvärtom så behöver den krishanteringen vi har här vara ännu mer handlingskraftig. Den behöver vara tydligare, mer to the point, mer... vad ska man säga, den måste vara tveklöst tydlig. Du måste välja väg, du kan inte stå lite lagom och tro att det funkar som det gör i andra länder. Mm. Så att vi är extrema åt båda hållen, så att säga. Just det. Så jag skulle bara koppla tillbaka till det här med teknologi och liksom framtidsprognoser. Ni minns den 1984, George Orwell, som skrev att liksom, tekniken ska gått så långt att i framtiden att vi liksom, kommer vara övervakade, staten kommer övervaka medborgarna. Idag så går ju alla runt med sån här smarttelefon, och det innebär ju faktiskt också att det är inte bara staten som övervakar medborgarna. Medborgarna kan också övervaka staten. Alltså vi lever i någon form av omvänt Big Brother-samhälle. Yeah. Bara för att ta ett tydligt exempel, minns ni under corona när Stefan Löfven på en presskonferens sa att vi ska inte besöka gallerier, utan vi ska hålla avstånd och sådär, och sen så blev han fotad inne på gallerian, jag kommer inte ihåg någon rakapparat eller vad det var han skulle köpa, av en medborgare som bara liksom tar den där bilden och skickar den till TV4. Det vill säga att alla medborgare har ju också verktyget som gör att man kan skicka någonting från lokalt till globalt på en nolltid, blogga om det eller mejla eller så. Och vad innebär det här då? Jo, men det innebär ju att alla kan alltid bli inspelade. Om du sitter på det här utvecklingssamtalsmötet med chefen, eller om du ser en olycka på stan, eller så här, allting så att säga, riskerar att filmas av någon, eller dokumenteras på något sätt, eller spridas. Ja, ta George Floyd som exempel. Ja. Det var ju liksom, vi hade ju inte vetat vad som hände om det inte var för den här modiga kvinnan som filmade. Ja, men precis. Och det här kan man ju både tycka så här, oj, det här är en väldigt läskig utveckling. Men det är ju också lite grann som journalistik. Absolut. Att det tvingas ju faktiskt organisationer och personer att bli lite bättre, att göra klokare val, att leva snällare, sundare, skapa starkare relationer. Och det är ju lite grann samma, den där mobiltelefonen, det är ju lite grann som samhällets, alltså journalistiken i samhället, när journalistiken fungerar som bäst. Och det är därför vi har så lite korruption i Sverige, för det måste ju också sägas, alltså att den granskande journalistiken och att vi har en fungerande journalistik överhuvudtaget bidrar ju också till att vi har mindre grad av mutor i Sverige än i andra länder. Där finns det också statistik. Mm. Vi ligger väl på plats 5 på minst mutor i världen. Också tack vare just granskande journalistik, och där det Hampus säger, att vi är självreglerande. Vi medborgare också. Vi har också institutioner som är väldigt transparenta. Vi har en väldigt djupgående offentlighetsprincip som människor som använder sig av. Och det var också i samtalet med Daniel Schmachtenberger. Han sa ju det, att han har ju liksom aldrig varit i ett land som på institutionell nivå har så mycket möjlighet till transparens som Sverige. Och jag tror att det finns, som han pussar in på, det finns en enorm potential i det. Frågan är om det jag tror ju inte på regleringar nödvändigtvis, men om det finns en konstruktiv version av drevet, eller ibland konstruktiva uttryck av drev som inte leds av blodtörst eller någon form av som undermedveten skugga eller tribalism, utan snarare en intention av att vilja göra något bättre istället för att döda det. Och jag kan se att vissa gånger så finns den där konstruktiva intentionen, men ganska ofta är det bara besinningslöst våld och kaos. Så den potentialen tror jag hänger ihop med vad intentionen är. Vill du och dina göra den här institutionen eller den här personen bättre, eller vill du döda honom eller henne?
Men jag tror att intentionen från journalistiken oftast är att, så att säga, vara god, att liksom göra schyssta granskningar. Blir det alltid så? Nej, det tror jag inte. Och framförallt problematiskt blir det ju när det är ord står mot ord, eller att det baseras på upplevelser eller kanske inte ens fakta utan rykten. Så att där finns det någonting problematiskt, där det blir väldigt svårt att försvara sig, så att säga, på den mediala scenen. Men är verkligen intentionen från journalistiken alltid att ledas av som pressetik och principer, att göra någonting bättre, att granska för att det ska utvecklas? För att, jag menar, vi var ju inne på det tidigare också, journalister är ju inte som principdrivna, liksom gudalika entiteter. Det är ju människor som har anställningar på en journalistisk marknad där alla slåss om vår uppmärksamhet. Jag tror att det absolut finns en dimension konstruktiv granskning, och sen så ligger det ju alltid det mänskliga existentiella i botten. Jag tror att många journalister idag ser sig mer som både åklagare och domare. Att man tar sig friheter att döma och hänga ut. Eller, det behöver inte vara hänga ut, det kan vara också de här förnedrings- och jaktmetoderna. Så jag har absolut ingenting emot journalistik. Jag älskar journalistik. Men jag har något emot metoderna som driver människor i den här offentliga skampålen. Jakten efter att fälla. Och jag ser det som vuxenmobbing. Mm. Som är egentligen, som vi inte skulle acceptera för någon. Men jag tror inte det är metodik. Jag tror det är bristen på metodik. För att när du är inne i det här besinningslösa, det kommer ju, tror jag, från, ja, det också, från stress, panik och rädsla för den egna försörjningen och inkomsten som är kopplad till klick på en nationalistisk marknad. Ja. Och det lider ju både Aftonbladet eller Expressen eller Dagens Nyheter eller Sveriges Radio. Och även vi behöver ju relatera till det i vår produktion också. Vi är på samma marknad. Mm. Vi pratar ju om det hela tiden. En av de sakerna som vi försöker göra är att det här inte är vår liksom enda inkomstkälla, för då blir det så otroligt sårbart. Så att vi har ju alltid andra uppdrag och andra försörjningsmöjligheter som gör att vi kan göra det här så sanningsenligt som vi bara kan, och även där kommer vi fela, för att jag tror ju inte på objektivitet. Det finns inte, det är liksom det finns en strävan efter idealet, absolut, men det går inte. Vi är människor. Nej, men precis, alltså jag har ju vid några tillfällen också debatterat med Janne Josefsson och Uppdrag granskning, och de säger ju själva att vår journalistik, all journalistik är ju vinklad. Det finns en tes, så att vi visar inte hela sanningen, vi visar fragment av sanningen. Faran här är ju när den sanningen eller delen, fragmentet av sanning, är så vinklat att det inte finns en utrymme för nyanser. Och det är det som händer då i Drev, att plötsligt så följer alla just det spåret och det finns inte plats för oliktänkande. Och det är det som blir så farligt i den här, det är en pöbelmentalitet. Jag skulle också, för att liksom nyansera det, säga att makt är någonting vi ger till andra. Vi ger Donald Trump makt. Vi ger våra politiker förtroende och makt. Vi ger våra institutioner, våra mediehus, både uppmärksamhet, klick och makt. Det är vi som gör det. Jag tror inte vi kan påstå att Aftonbladet är en sanningsbärare. Vi gör Aftonbladet till en sanningsbärare. Vi kan inte säga att Aftonbladet är onyanserade. Det är vår konsumtion av liksom media som gör oss onyanserade. Mm. Så vi plockar tillbaka det till det som Hampus var inne på också. Att ansvarsgöra konsumenten, alltså folket. Alltså ta tillbaka agendan egentligen. Och det är titeln på min bok. Äg din agenda. Vi har ju så länge nu gått med på premisser och spelregler som vi själva inte
dikterat, tagit fram, bidragit till. Eller ja, vi har bidragit till att öka den dramaturgin för att vi går rakt in i en massa fällor. Men vad händer om vi tar tillbaka den agendan och sätter våra gränser så att vi vet att transparens, ja. Men transparens handlar också om att vi äger tajmingen, vad vi säger och hur vi säger det. Transparens handlar inte om att springa någon annans ärende, lägga oss platt för ett mediedrev eller bara säga förlåt i största allmänhet för att det krävs och förväntas av oss att vi ska göra det. Transparens har aldrig handlat om att bara säga något för att kritiken ska försvinna, utan vi måste ta tillbaka agendan och på något sätt sätta egna gränser, villkor och ja, men, inte ge oss in i mediedramaturgins fällor som ju många än idag gör. Och en annan bok, Janne Josefsson har ju precis kommit ut med sina memoarer Rädd för sanningen, där han resonerar väldigt mycket kring sitt liv i största allmänhet, men också naturligtvis sin journalistiska karriär och vilka konsekvenser som hans journalistik har fått, både positiva och ibland negativa. Så det är också så här bra lästips om man vill fördjupa sig kring ämnet och också få den här historiska tillbakablicken på hur journalistiken och granskandet har förändrats. Och för att bygga vidare på det, att titta på jag menar, titta tillbaka på olika typer av drev och se hur de har spelat ut. Jag har ju haft väldigt många gäster i podden som har varit utsatta för drev. Som också har drevat själva. Det är ett ämne som vi har pratat om ganska mycket. Och det är allt ifrån Soran Ismail, Fredrik Federley, Paolo Roberto, Cissi Wallin, Johan Grant, Sara Kristoffersson. Det är väldigt olika situationer, olika typer av personer som har hanterat det på väldigt olika sätt. Du var inne på det, Jeanette, tidigare, att äga narrativet, göra en bloggpost eller ett pressmeddelande. Flera väljer ju att vara tysta och sen skriva en bok. För att långsamt veckla ut ett resonemang. Att bjuda in lite mer av den här långsamheten som inte finns i nyhetscykeln eller i medialogiken idag. Som vi ser snarare kanske i den byråkratiska trögrörligheten inom juridiken. Även om den håller på att börja drabbas av det här som snabbrörligheten också. Men det är ett annat avsnitt. Jag tänker att när jag läser Saras bok, till exempel. Sara Kristoffersson som var på Konstvack och hela den här historien om Vita havet. Ni kan lyssna på det avsnittet här och läs Saras bok. Den är ett väldigt häftigt exempel på någonting jag skulle vilja som komma in här tillsammans med er. Och det är, finns det för personen, för institutionen, myndigheten, företaget en möjlighet, eller finns det några fördelar med drev? Alltså jag skulle säga inte med drev, men med journalistik och granskande journalistik och saklig journalistik så kan det hända fantastiska saker. Alltså många verksamheter behöver ju granskas och behöver förbättras. Och det kan också ur en kris komma bra lärdomar om man gör rätt. Göra rätt saker och göra rätt saker snabbt. Det behöver inte skada ens förtroendet. Det är ju liksom ambitionen med all bra krishantering. Det ska inte skada ditt förtroendekapital. Men när det gäller mediedrev som jag har beskrivit det, som sätter individen i en torktumlare, individen i en offentlig skampåle som många gånger, eller som har värre konsekvenser, helt oproportionerliga konsekvenser och straff än det rättsliga systemet kan innebära. Det kan inte vara positivt att genomgå en sån så påfrestande situation. Alltså vi pratar depression, vi pratar mörker, vi pratar i värsta fall självmord. Vi pratar om vänner, släkt som lämnar dig och som spottar dig i ansiktet, som inte vill bjuda hem dina barn på kalas, som du blir helt utfryst. Det är inte värdigt. Vad säger Hampus? Finns det några fördelar?
Alltså, eller möjligheter. Ja, precis. Nej, men det är klart att det är ju inte alltid bara liksom krisen i sig som avgör hur mycket förtroendekapital man har kvar på sitt förtroendekonto i slutändan, utan hur man hanterar själva krisen. Och det är klart att det blir en definitionsfråga, liksom granskning eller drev och så, men det är klart att går man igenom ett drev, att man hanterar det på ett bra sätt, så kan det vara så att man antingen förlorar så pass lite förtroendekapital att man fortfarande har ganska mycket kvar, eller att man kanske har samma förtroendekapital, och det kan väl till och med finnas säkert fall där man så att säga ökar förtroendekapitalet, för man visar att man verkligen tar de här frågorna på stort allvar och verkligen tar ansvar för situationen och så vidare och så vidare. Så att det är väl ungefär som personer, alltså så här att kan det vara positivt med motgångar? Ja, för man kanske lär sig någonting på det, man kanske styr om sin verksamhet, man ändrar så man blir bättre. Så, men sen så är det klart att just att upplevelsemässigt att gå igenom ett drev, det kanske inte är sådär jättestimulerande för alla. Känner ni till Nassim Taleb? Jag känner igen namnet. Han har skrivit en massa spännande böcker, Black Swan bland annat. Jag vet inte hur han skulle betitla sig själv. Är han liksom filosof, författare? Han har skrivit Fooled by Randomness, Antifragile, Black Swan och Mathematical Statistics. Han är ju tidigare riskanalytiker. Just det. Framförallt. Och skriver fantastiskt spännande böcker och jävligt rolig att följa på Twitter, för övrigt. Nassim Taleb pratar ju om begreppet antifragilitet, som handlar om hur du kan vinna energi och även bygga resiliens av kaos. Och jag brukar ta ett exempel. I Tokyo så är ju höghusen byggda på ett väldigt specifikt sätt för att kunna hantera jordbävningar regelbundet. Och då kan du inte ha en rigid struktur som står helt liksom så här fast och bara hoppas inget händer, utan den här strukturen behöver ju kunna röra sig med den seismiska aktiviteten för att kunna leda den ur byggnaden. Och det gör att de i mindre utsträckning rasar då, när man bygger med den typen av teknologi och design. Och Nassim Talebs idé här är ju inte bara att det här höghuset ska kunna ta den kaotiska energin från jordskalvet och undvika den genom att leda ut den genom att vara rörlig. Han tar det ett steg längre. Han menar på att du ska kunna förvalta den här kaotiska energin från jordbävningen. Inte bara leda den ur byggnaden, utan med olika sensorer i byggnaden kunna fånga upp den här energin för att göra huset ännu mer stabilt. Och den här metaforen är min egen, bara för att jag tänker i bilder för att förstå den här typen av idéer som till en början kan vara ganska komplexa. Men om vi skulle översätta det till en person, en myndighet eller en institution, ett företag som då möter drevet som är då jordbävningen. Så ett sätt är att bara så här, försöka stå, hoppas de inte ser mig. Att bara försöka undvika det genom att bli liksom fastfrusen. Ett annat sätt är att försöka liksom hantera situationen genom att leda kaoset ur dig. Och jag är nyfiken på den tredje vägen. Att genom den här kaotiska energin komma starkare ur det. Drev är vidrigt. Jag har ju själv gått igenom personligen två drev som var skitjobbiga. Specifikt det första då. Som på ett personligt plan var liksom i stunden förödande, känslomässigt, psykologiskt. Alltså det fuckade med min självbild, med vad jag trodde var vänskap. Jag trodde jag skulle förlora liksom allt jag hade byggt upp i min karriär, mina uppdrag. Det kändes som att dö. Jag vet att det inte var att dö, men känslan var som att jag höll på att dö. Och blev liksom paranoid. Jag trodde att varenda person som tittade på mig på stan hade läst någonting eller hört någonting om det här. Och trodde jag var nazist eller du vet, alla möjliga typer av projektioner. Och de flesta bryr sig inte och vet inte ens vem fan du är. För du blir så självupptagen av den här rädslan och smärtan. Och i det så märkte jag också andra saker. Jag lade ju märke till vilka som inte sa någonting, inte som kom närmare eller stöttade eller fanns där för mig. Jag märkte också de som gjorde det. Jag märkte också
vilka faktiska vänner jag hade, vilka som stod där bredvid mig och sa, jag kanske inte tycker att det du gjorde var jättesmart, men jag kommer inte vända dig i ryggen. Till och med de bästa vännerna sa, jag älskar dig, jag stöttar dig, jag har lite feedback både på det du gjorde men också hur du hanterade drevet. Och det gjorde ju att vi kom närmare varandra. Det gjorde att jag började fundera på vad vänskap är och vad jag förväntar mig av en riktig kompis. Det gjorde också att jag började se över hur jag jobbar, hur vi gör den här podden. Det var så mycket som kom ur det i form av så möjligheter till att växa. Men det bästa av allt i efterhand är att jag inte är lika rädd. Mm. För jag har redan liksom dött. Jag har redan förlorat allt ett par gånger. Så vad ska ni göra nu? Där är jag. Och inte på ett arrogant sätt. Och inte på ett sätt där jag liksom går runt och vill ha ett drev eller förväntar mig ett drev. Men jag går inte runt och är rädd för det, utan jag vet att om det sker så kommer vi göra om den jordbävningen till energi och komma starkare ur det. Och översatt till ett bolag eller en myndighet eller en annan organisation så är det där jätteviktigt. Alltså grunden handlar ju om att vi kan inte gardera oss för misstag. De kommer att ske. Vi kan inte gardera oss för felsteg, problem. Inte problem i vår omvärld och inte problem i vår egen verksamhet. Men grejen är då att vi måste ha ett sunt synsätt på då misstag och felsteg. Och ett sunt förhållningssätt för mig är att när det blir fel så har du möjligheten att göra rätt. Mm. Och då kan fantastiska saker hända. Om du tar hand på riktigt om sakfrågan, gör någonting åt problemet, åtgärdar, är handlingskraftig och bygger in handlingskraften i din kommunikation. Och i princip är ambitionen att säga att så fort det här hände så gjorde vi 1, 2, 3, 4, vi ska också göra 5, 6, 7, 8. Eller så fort vi fick kännedom om det här så gjorde vi det här och det här. Då skadar inte förtroendet. Det behöver inte vara en skandal överhuvudtaget, långt ifrån, för det hanteras på ett bra sätt. Så när det blir fel, gör då rätt. Men fel kommer alltid uppstå. Det måste vi bara acceptera. Vi är inte felfria. Men att göra rätt när det har blivit fel, det är ju avgörande. Och det gäller också offentliga personer. Så om det är så att du gör en timeout för att möjliggöra din egen comeback i framtiden. Vad är det du ska göra då under den timeouten? Ja, men faktiskt rannsaka dig själv. Vad har jag gjort egentligen? Alltså, hur kunde jag bete mig på det här sättet? Och hur kan jag bli bättre? Hur jobbar jag med mig själv? Alltså den här självinsikten blir då avgörande. För att jag har gjort fel, nu har jag en möjlighet att göra rätt. Så många gånger kan ju sådana skandaler då leda till att man gör rätt. Mm. Just det. Om vi nu ska se en möjlighet. Ja, jag tycker det är intressant, för många tror ju att krisexperter som Jeanette och jag liksom jobbar bara med vad man ska säga. Vi jobbar ju mycket mer med vad man ska göra. Just det. Alltså man måste berätta det man gör. Och det är en ganska stor distinktion där. Alltså, så att man blir, jag var inne på att man både medierådgivare och psykolog, men faktiskt också lite grann en managementkonsult i de sammanhangen. Just det. Så intentionen med det här samtalet med er var ju att utforska drevet och förstå bättre vad vi kan göra för att se det för vad det är och förstå kopplingarna till både medielogik och till, som vi var inne på tidigare, marknadsplatsen och hur den har förändrats som i koppling till medielogik och den nya kommunikationsteknologin, internet, smartphones, sociala medier. Och sen så fanns det också en intention om att kunna lämna det här samtalet med någonting konkret, alltså någon slags nästan fysisk artefakt, en lat hund, en guide eller någon form av best practice kring just drev. Och jag vet att både Joel och Carl här i teamet har ju fångat upp en hel del av det vi har pratat om. Så vi har nog några punkter och ett utkast till att göra en eller kanske flera så här små guider. Om vi ska avsluta, apropå konstruktivitet. Finns det några tips, några fler tips och råd som ni skulle vilja få med i det här samtalet som vi kan få med i de här guiderna? Jag tycker att det är väldigt viktigt att man inte ska krångla till det i onödan.
Leif G.W. Persson har den här Bäckström som han skriver om, som är kriminal eller mordutredare, och är ju en fruktansvärd person och en fantastisk mordutredare. Han har ju tre principer för hur man ska bli framgångsrik för mordutredare. Det första är att man ska alltid gilla läget. För det andra är att man alltid hatar slumpen, och för det sista ska man inte krångla till det i onödan. Och jag brukar tänka att så här, oavsett vad som har hänt, oavsett om det är liksom den största företagsrekonstruktionen i Sveriges historia eller det handlar om det enskilda kundärendet, så ska man alltid kunna formulera sig på max en A4. Och då var det några av de punkterna jag var inne på förut. Vad är vår bild av det här problemet? Vad känner vi inför det här problemet? Vad tänker vi kring det här problemet? Är det ett viktigt exempel? Och vad gör vi åt det, eller vad har vi gjort åt det? Fångar man in det, ja, men då kommer man komma ganska långt. Och då kan man ju också testa. Funkar det här? Kommer det här öka dramatiken, eller kommer det reducera dramatiken? Just det. För att inte krångla till det är ju ett motgift mot dramatik. För dramatik är ju att krångla till något. Ja, precis. Och det är väldigt vanligt att man samlar en alldeles för stor grupp människor som sitter med sina egna käpphästar. Och juristen vill att man inte säger någonting, och kommunikatören vill att man berättar allt. Och så är det någon, liksom, och till slut så kommer någon på också att vi borde göra det här till en positiv berättelse. Och jag lovar, det går oftast inte att göra en bra nyhet av kritiska frågor. Och sen så börjar man författa ett pressmeddelande som blir så obegripligt att till slut så handlar det om någonting annat än det som kritiken handlar om. Och sen så ringer man upp till journalisterna och så säger jag, nu vill jag svara på frågor. Ja, fast inte de frågorna, utan om det här. Och då blir det ju fel. Och det låter också som att du säger någonting kring att lyssna på experter. Och det kan vara ni två, det kan vara andra experter, ja. Men jag menar, en pilot frågar ju inte passagerarna om vilken rutt. Så vad tycker ni? Nej, men precis. Nej, men det är väl samma sak, att har man problem med tänderna så gå till tandläkaren. Lite så. Och jag tror att det är många som känner till branschen, men det är ju ganska ofta där man kommer in lite för sent skede, där man inser att om man bara hade stoppat den här branden tidigare så hade det blivit mindre skador, så att säga. Ja, eller haft brandvarnare. Ja, precis. Utrymningsplan, ja, precis. Brandövningar. Ja. Alltså det finns någonting, vi pratade om det i ska vi se här, backtracka hjärnan lite. Just det, i samtalet med Mina Dennert, vi pratade om antirasism, vi pratade om i situationer ute på stan att vara den som kliver fram och säger ifrån, civilkurage. Och att Det Mina gör, och det vet jag även att Raoul Wallenberg Academy och andra organisationer som jobbar med just civilkurage gör, nämligen att iscensätta situationer, alltså att göra mentala brandövningar. Right? Alltså att göra en mental brandövning som inte handlar om att det kommer börja brinna rent fysiskt, utan att det kan bli ett drev. Jag pratade med en kompis som är gästlärare på Bergs, och hon hade iscensatt ett drev mot klassen. Bara för att de skulle lära sig att hantera det drevet. Så det finns ju någonting där i att göra de här brandövningarna, ha brandvarnaren, utrymningsplanen, för att det kommer hända. Ett annat tips som är väldigt centralt, som hör ihop med det här att ta hjälp, och det kan vara, det behöver inte vara en krishanterare, det kan vara kollegor, kompisar, men någon som är liksom vettig att lyssna på. Det finns en annan grundläggande mekanism i oss som vi måste känna till. För då händer fantastiska saker. Och det är att vi människor är ju gjorda för sensemaking. Vi är sociala varelser som är reflekterande varelser. Så någon gång tidigare i livet har kommit på att det är därför vi har ledningsgrupper. VD sitter inte och fattar kritiska beslut själv. Han eller hon har en ledningsgrupp för det, där man sitter runt bordet, tänker högt, hör varandras röster. På så sätt förfinas våra resonemang, våra svar, våra beslut, våra lösningar. Kommer när vi sitter tillsammans och hör varandras röster. Och det är därför man funkar bra i workshops, det är av samma resultat. Det är därför vi har en styrelse i ett styrelserum. Och det är därför man ska
höra sin egen röst tillsammans med någon annan mitt i krisen. För vi kan inte göra det själva. Vi kan inte göra vår egen sensemaking själva. Och det är också varför många som kliver in i en intervju oförberedda kommer på sen när de lämnar intervjun att helvete, mina bästa svar kom alldeles för sent i intervjun. Varför då, säger jag? Jo, för att du har gjort din sensemaking tillsammans med reportern. Det är hål i huvudet. Mm. För dina svar förfinas under tiden du tänker högt och lyssnar på journalistens frågor. Den sensemakingen måste du göra tillsammans med någon annan innan du kliver in i intervjun. Medieträning är väl basically först. Det? Ja, då kommer dina svar att levereras först. Mm. Så att det finns så många olika liksom, mänskliga mekanismer som vi har noll förståelse för, som jag önskar att alla som jobbar med... Ja, men på företag, som offentliga personer, chefer. Alltså alla borde ju känna till hur vi faktiskt funkar i olika situationer. För då kan vi också medvetet göra annorlunda för att det gynnar oss. För att belöningen är större någon annanstans. Just det. Så det går ju. Så avslutningsvis, jag tänker att med tanke på hur länge ni har jobbat med de här frågorna, var hämtar ni inspiration ifrån? Vad har ni för förebilder internationellt som skriver, tänker kring de här frågorna eller studerar de här fenomenen? Finns det några tips ni vill slänga med till de som lyssnar och tittar och till mig? Bra fråga. Ja. Och det behöver ju inte vara andra krisexperter. Det kan ju vara att ni hämtat inspiration från antropologer eller forskare eller liksom framtidsanalytiker. Mm. Ja, men dels så tycker jag att det är stimulerande att diskutera med liksom branschkollegor som Jeanette, som Paul Ronge, som Charlie Stjernberg med flera. Så det tycker jag är stimulerande. Sen så tycker jag att liksom, det jag får mest inspiration av det är egentligen att konsumera media. Och både i Sverige och internationellt. Men att försöka förstå inte bara vad som händer i världen, utan varför är det där en nyhet? Vad kommer bli nästa steg? Hur kommer den här historien berättas? Att försöka förutse vart en historia kommer ta vägen. För det behöver man ju faktiskt inte ens vara insatt i en berättelse för att faktiskt börja fundera på. Och det där kanske man till och med också kan skriva ner. Och så kan man se, okej, hur rätt hade jag då? För att se ungefär hur bra jag är på att prognostisera ungefär hur utfallet kommer bli. Mm. Så att det tycker jag är ett tips. Men sen så är det mycket så här, lyssna på och lägga ut på medierna. Den här typen av poddar, söndagsintervjun. Publicistklubben brukar ju lägga ut spännande samtal. Precis. Så att, mycket så. Jag inspireras faktiskt av mina kunder. För att dels så lär man ju sig någonting nytt hela tiden. Man är aldrig själv liksom slutlärd, eller vad säger man, aldrig slutlärd. Så jag hämtar så mycket inspiration dagligen av dem jag möter, för det är ju människor, oavsett om det är liksom ett aktiebolag eller börsnoterat bolag, menar jag, eller en offentlig person eller en myndighet, så det är alltid personerna bakom som genomgår någonting och som ska från ett kritiskt läge till ett förhoppningsvis bättre läge. Och där så möter jag ju den här, dels jag kan beundra den här sårbarheten som man bjuds in i. Alltså sårbarhet, skörhet, modet att berätta, vara svag framför någon annan tillsammans i en grupp. Och att i det så händer bra saker. Så jag kan faktiskt beundra den här sårbarheten och som skapas liksom tillsammans i rummet. Så där hämtar jag inspiration hela tiden. Så jag själv kan ju tycka att det är jätteläskigt att vara sårbar, men jag beundrar också andra. Så där hämtar jag definitivt inspiration. Just det. Du sa det, Hampus, här innan vi började, att under de 2 veckor som Clubhouse var stort. Mm. när det pikade så
så hade ni någonting som heter krisrummet. Ja, men precis. Vad var det? Ja, det är så här att jag började min karriär på en PR-byrå som heter Prime, som är en av de största. Mm. Och där finns det i lokalerna ett fysiskt rum som heter krisrummet. Och bakgrunden till det var att det har nämligen två ingångar. En från liksom vanliga entrén. Sen så kan man också ta in kunder bakvägen och avslöja det här. Så att om det är ingen som lyssnar. Journalister som står och häckar utanför så kan man smita in bakvägen. Så här. Och sen var det då Clubhouse poppis, och då hade man ju olika rum. Och då tänkte jag så här att ja, man skulle kanske vara kul att ta de kriser, medieflödet som var aktuellt den veckan, och sen så bjuda in Jeanette och Paul till att ha ett samtal om vad händer i veckan. Hur analyserar vi de här nyheterna, och hur hanterade Göran Lambert sin kris? Och det var mycket tal kring Ebba Bors husaffär och sådär. Och ja, jag tror vi har varit förvånade. Nu kommer jag inte ihåg hur många lyssnare vi hade, men det var ju liksom helt plötsligt jättemånga lyssnare. Sådär. Så att, ja, men det var så här varje torsdag kväll klockan, var det 8 eller 9? Ja, sådär. Något sånt. Som vi körde någon timme. Så, och så var det publik som fick komma upp och ställa frågor. Så det var väldigt interaktivt och roligt. Men det sen finns så liksom ett sug för. Ja, men precis. Och det var ju också under pandemitider, så det fanns ju liksom inte någon möjlighet att gå på seminarier på något liksom så sätt, så att det var väl liksom rätt timing så, men sen var ju inte Clubhouse coolt längre, så då var vi snabba med att lägga ner faktiskt. Så att. Men jag tänker att den där idén är ju så jävla bra också, att göra och att plocka upp konkreta exempel i samtiden och sen låta publiken interagera. Det vore ju kul att göra det här, göra det som en livesändning. Vi kan också bjuda in Paul Ronge eller ytterligare en person, och så får ni ha med er varsitt aktuellt case, och sen får folk ställa frågor live i sändningen. Det hade varit skitkul att testa den tillsammans med er. Ja, verkligen. Folk har ju så mycket tankar och känslor och kring både de skandaler som syns och de drev som finns, men också att många, fler än man tror, har ju genomgått någonting själv, antingen som verksamhet eller som person. Och ett stort mörkertal som har gått igenom det som inte är offentliga. Och vi behöver inte öppna den dörren nu, vi kan ju återkomma till den i nästa samtal, men jag får ju mejl från människor som inte sitter på stora plattformar och inte har någon myndighet eller företag i ryggen, eller kanske har råd att ta in en kommunikationskonsult eller en kriskonsult. Och de här personerna, de som flyttas till nya positioner, de får sparken, de blir arbetslösa, deprimerade, och sen så finns det liksom, det finns ingen story om det. Jag kan nästan sakna en antologi med röster från människor som har blivit sönderdrevade, som inte är i offentligheten, som inte är makthavare, utan vanligt folk. Vars liv är helt ödelagda efter ett drev. Och de berättelserna saknar jag. Och de människorna, många av dem är fortfarande livrädda att ens säga någonting om det. Det är kanske en antologi som behöver göras anonymt, vad vet jag. Men de berättelserna tror jag vore värdefulla för att just empatisera och få folk att förstå att det här är inte en avatar, det är en person. Och det är inte bara de här som vi tycker är offentliga personer som lider, utan det finns också de som är mellanchefer eller någonting annat i samhället som där också tröskeln har blivit så låg för vad vi kallar för offentlig person. Det är ju idag vem som helst i princip som får tåla den här offentliga skampålen. Så att, där kan man också hämta inspiration, alltså från människorna som faktiskt genomlidit någonting så påfrestande. Och just med tanke på att vi är flockvarelser och vi tittar på varandra och agerar socialt, så ser vi hur offentliga personer blir behandlade i ett drev. Då kommer ju det påverka hur vi beter oss. Alltså det finns ju en aspekt av självcensur och vad vi säger och inte säger, ängslighet, rädsla för att vara den som blir drevad, och då kanske vi avstår från att säga vissa saker eller fråga vissa saker eller uttrycka vissa saker, även om de känslorna och tankarna finns kvar i oss. De försvinner ju inte. Visst har du haft något inslag här om skam, vill jag minnas? Kanske inget. Vi gör ju inga inslag på det sättet, men vi har ju pratat om skam i vitt kontexten. Nej, jag vill minnas att du hade, en av poddarna var om just skam.
Det kan vara så att du tänker på Björnen och Vid, en annan podd som jag gjort. Så, ja, så var det. Där så gjorde var vi det. Ett avsnitt som handlade just om Sten. Ja, absolut. Det är också intressant att prata om att det värsta, den värsta känslan som många beskriver för mig, det är just den här skammen. För den är så, den tär oss, alltså den tar sönder oss inifrån, för det är så inbyggt i oss att vi vill vara en del av gemenskapen. Och när skammen tar över, man behöver inte ens ha gjort något fel, men när skammen tar över, inte skuld utan skam, det är en skillnad. Mm. När skammen tar över så kommer den här känslan av att inte längre vara älskad, inte längre vara en del av gemenskapen, inte längre vara en del av de sammanhang där man tidigare rörde sig. Och det bryter ner människan inifrån. Mm. Att känna att jag inte längre älskad, jag inte längre accepterad, jag inte längre en del av min tidigare kontext. Mm. Och frågan är, hur tar man sig tillbaka då? Hur jobbar man med den här skammen för att någon gång liksom komma tillbaka? Mm. Den hade varit intressant. Många som har varit igenom drev som jag har pratat med brukar ju prata om vikten av fuck you money. Att kunna luta sig tillbaka ekonomiskt. Att så här, jag behöver inte bry mig, jag har en säck med pengar, jag har ett sparkapital. Och jag tror att det spelar roll. Mm. Jag tror viktigare än så är att ha fuck you buddies. Mm. Det sociala kapitalet räddade mig. Mm. Det hade kunnat bli så mycket värre. Men jag hade ju människor runt omkring mig som lutade sig in när det här hände. Mm. Och det kan du ju redan nu börja fundera på, men vilka du har runt dig och hur det skulle liksom, hur de personerna skulle agera i en sån situation. Mm. Det där spelar större roll än vad man tror när man står där. Mm. Verkligen. Guld värt säkert. Mm. Hörrni, det är rätt varmt här inne. Ni är så jävla tappra som bara sitter där och bara så coola. Jag känner att jag liksom smältit. Det här var helt fel outfit om man säger så. Du skulle ha sagt något om den här värmen. Hade jag vetat om att det skulle vara tropiskt klimat i studion, fan, folk går runt liksom vinterkläder där ute och vi sitter här och så jävla. Jag är glad att jag tog av mig kavajen innan liksom. Jag känner när jag kom in att det här var varmt. Ja. Det är lite som att sitta på en panel på Almedalen liksom, och försöka låtsas som att man har koll på läget och bara svettas. Så tack snälla för att ni stod ut med den här värmen i vår lilla studio. Tack och jag ser fram emot nästa samtal. Så tack snälla Jeanette. Tack snälla Hampus. Tack så mycket. Och kul. Ja, jättekul. Verkligen. Det här gör vi om. Absolut. Mm. Lätt.